Tre. Ja, och där klingar de ut tonerna från Lötgårds kammare. Det är ju längst in i lägenheten. Så har jag ett litet kryp in där jag får göra nästan precis vad jag vill. Och då kan det läcka ut sånt där ibland under dörren. In till er som sitter framför datamaskinen, gissningsvis. Eller sån här mobile device. Ja, exakt. Vad kul att ni är med oss. Det är lördag igen. Det här har ju blivit liksom året med. Året 2024, när jag och Jörgen verkligen får våra små, eller små, jag menar verkligen inte, arslen, olika storlekar på arslen ur vagnen. Enorma lekamen. Och lyckas sända det här, trots att vi går någon sorts finansiell ruin till mötes. Men det är skitsamma, för det är så oerhört trevligt att dricka öl. Många pratar ju om att få arslet ur, men här handlar det mycket om att få arslet i. Alltså in i soffsitsen för er som är tvungna att sitta framför mellon med haft sällskap. Alltså någon typ av familj eller avkomling. Prata på det, jag går bara kolla så att allt funkar. Medan för oss handlar det mycket om att ta plats i en mycket, mycket röktät och fyllig bod, alltså till bredden fylld av mest luft, men också stämning och akustik och ett telefonnummer som man är helt fri att inte smsa till, kan man ju göra också, men det är ingen som ser det, ingen typ av meddelanden når fram, men utan det man kan göra är att kommunicera med plånboken. Ja, Erik, du ropar, du har ju lite dubbla roller idag, sitter på många stolar. Ja, jag sitter på många stolar. Ja, du är både bing och bang så att säga. Ser bra ut och hörs bra, skriver Olof. Och det är det enda vi kan tacka Gud för. Ja. Så då, nu kommer jag backa av lite från chatten. Mm. Jag kan inte sitta på alla stolar samtidigt. Nej. Det går bara inte. Vi har försökt. Alltså, vi har haft ett litet testrace här och suttit igenom alla typer av plattformar inne. Allt, överallt kan vi inte sitta. Många undrar i chatten, ser jag härifrån bakom tvn. Har ni bild idag? Ja, hur är det med den saken, Erik? Så här är det. Alltså, det är så jäkla häftigt. Därför att det här MEP-projektet har ju lärt mig många saker. Mm. Det har lärt mig hur mycket är liksom lämpligt att sitta och bälja i sig inför öppen ridå. Ganska mycket. När folk tittar på det då. Ganska mycket tycker jag att det funkar ändå. Mm. Liksom dricka gott och ha mysigt. Och sen har jag också lärt mig att det här med antenner. Jaha, älska sig själv för att säga. Ja, men det syns. Det är så jävla trångt där inne. Jag hinner aldrig. Och när man är där bakom bardisken och försöker ta sig en stund. Din kärlek är upptagen, så att säga. Min kärlek ska brinna. Ja. Tänker jag i huvudet när jag smyger runt bardisken. Jag jobbar mycket referens. Ja. Comedy. Men då ser jag, har ju konstant liksom, antingen ser jag dig i nacken. Mm. Och det är liksom ingen inspo. Eller så möter jag din blick. Och då... Många undviker just att titta in i min nacke. För många har gått vilse rent själsligen där inne. Jag har ju, jag klipper mig själv. Ja, jo, men det ska gudarna nog märka. Men då ska en frisör hålla med om. Ja. Är du frisör som tittar, kommentera gärna där nere. Eller ännu hellre, dra en swish. För tack precis. För hjälpen, för vi slipper se nacken. Vi har ju ingen kameravinkel bakifrån. Nej, och det har vi faktiskt valt medvetet. Ja. Och där är vi inte ensamma. Det är många. Jag kommer ihåg att Carl-Jan Granqvist har ju sagt det. Ja. Nästan, om vi googlar foton på Carl-Jan Granqvist. Det är jättesvårt att hitta att den nacken verkligen är high definition i perfekt upplösning. För det aktar han sig noga för. Det kan ju finnas någon suddig nacke från seniorsurfarna eller någon sån här inspelnings... alltså när de har vänt telefonen så att säga, men vänt på kroppen istället och så vidare. Men i övrigt, när han får välja själv med bildredaktören. Ja, då blir det ju fram. Då är det väldigt lite. Max 3% nacke. Ja. Vet jag att teamet kring Carl-Jan, alltså hans pep-team. Ja. Som går med honom och har hand om honom, har sagt. Ja. Och det finns... men för att kalla in Carl-Jan så är det ju ett Jens. Kör nu, Kalle, kom igen. Och så knuffar de in. Alltså. Han är lite mållåkig. Jo, men de har ju honom i en sån här... alltså så här formutskuren ett case, alltså ett rullcase med sån, det är någon typ av skum. Ja, det är ett skum av ett cheese skum där inne. Ett Västerbottens majs skum. Ett fras. Ja. Ett flarn som han är omgiven av, alltså ett formpressat flarn. Vilket liv. Ja, ett liv i flarn. Ja. Och sen, och det suger ut all fukt i nacken på honom, får ju en, det blir ju en, alltså det är inte, det är ett eksem. Ja, han
Ja. Ja. Carl-Johan Granqvist. Det var inte det vi skulle prata om. Vi skulle prata om att vi inte har något näst... Jo, antenner. Ja. Att jag har lärt mig så jäkla mycket om antenner. Och det, hur har du gjort det? Är det det stora universitetet av YouTube där ni nu befinner er? Eller har du sökt upp fackmannahjälp? Livets eller? Hårda skola. Ja, han har stuckit in fingrar i olika öppningar på olika baksidor. Stolar. Vad har du lärt dig? Alltså, kan man sammanfatta? Ja, man kan sammanfatta det att det är mystik. Ja. Många tycker att det är lite tråkigt. Det, det är många som hemfaller. Mm. Åt okkultism i en viss ålder. Usch, ja. Hänger sig. Sökare. Ja. Kanske i samband med att man konfirmerar sig och får upp ögonen för att säga, vad är det här för jävla bok? Eller, man visste sig över något konfirmationsläger i en skön nära miljö och ta på konstiga ställen. Ja, precis. Och träffa folk av alla möjliga kön. Det är okkulta öppna dörren. Man blir så börjar skramla med olika... vad heter det, sån här kristaller och skit man hittar där hemma, någon månsten som man har kört över med. Ja, med jag tror att alla känner igen sig som har konfirmerat sig. Konfirmationsgänget 2020, jag tror alla vet vad vi snackar om. Skål. Vi hoppas ni har helt upp något gott också där hemma. Ja, och nu sitter jag här med antenner. Mm. Just det, jag skulle säga det bara. Det är gott livets hårda skola. Ja. Att jag märkt att så fort jag kopplar in internet, alltså drar ut en sinnessjukt lång nätverkskabel till studion här från min bostadsenhet. Ja, just det. Det är ju uppdelat i olika sovhuset, storstugan kan vi kalla det. Ut hit till själva mediaenheten. Då lägger antennen ner. För jag kollar ju på sån här vanlig gammaldags antenn. Men skit i det nu. På tal om att hälla upp. Vet du vad jag ska bjuda på idag, Jörgen? Men vi kan ju säga det om antennen att det leder till att vi lite grann kommer gissa med dem. Men jag kan säga att vi har mer bild på tvn än vad vi hade förra sen inför som var med oss. Det är väl väldigt, väldigt lite bild. Häftigt i lördags. Vi fick langos, har jag lärt mig uttala det. Ja, langos. Det är ungerskt. Det är det, ja. Har jag berättat för dig om när jag åt en sån jävla langos i Ungern en gång? Ja, det tror jag. Men ta det gärna för våra yngre tittare. Jag kan ta det medan jag häller upp lite fläsksvärd, eller vad fan det heter på danska. Fan, de har, den där, det är Carl-Johans inpackningsmaterial de har skrapat loss från insidan av något case. Här. Han toppar. Åh, fy helvete vad det luktar Danmark. Det luktar faktiskt. Jag som har varit med mig mycket slakt kan jag säga det. Grisahus! När man så att säga, skollar av borsten, när man borstar av grisen. Om ni tänker er den, när man har riktigt hett vatten i februari i kylan. Och så ska man, fy fan vad det luktar. Alltså, det, här var, det är också fint, du tömmer aldrig den här skålen. Utan den blir så att säga SD, alltså layer by layer. Ja, den vikingasjukan, vikingasjukan uppläggningsmetod. Den där kommer du få ha lite grann för dig själv ikväll. Ja. På tal om att vara själv, sitter du alldeles ensam med ditt lönekonto och tänker, vad fan, sen kom de här in för och jag ligger så länge. För det är ju fan snart dags för ny lön. Ja. Det som är kvar kan du ju dra in. Okay, 070-22-12-65-62, rabblar det där hemma till. Det är ett av två sätt att kommunicera med oss med, via pengar, och det älskar vi. Det förstår vi, det språket. Men vi uppskattar också väldigt mycket alla er som har valt att delta i tävlingarna, både förra veckan. Då det var glykol i dunken. Ja. Och jag har skickat iväg priset. Var det Henrik, hette han det? Ja, jag tror det, Henrik. Ja, han var ju med på telefon. Han bodde i Hult. Hult, ja. Så att om du känner sig, fan, det där priset borde jag ha haft. Kapa den här lastbilen då, som kanske går om 4 veckor från Åkersberga med postnordloggan på. Den är ute och snurrar. Ja, och bara motorkap, åka upp bredvid med en skåpbil, kapa hål i den. Riva ut ett paket. Giffipåsare som har gått hål i. Ta någon mer också, det är ju bjudsrätt. Tack för det. Ja. Fan vad äckliga de här fläsksvålarna var. Vad lukten har gjort mig mätt. Ja, lite som att någon, som en gris som kom fram till att rapa popcorn i ansiktet på. Ja, lite så. En biobesökare gris. Fy fan. Ja, men skitsamma. Tävlingen fortsätter ju den här veckan. Ja, eller en helt ny tävling vad jag förstått. Ja, men alltså jag ser ju det här som en rullande... Tänk en cirkus. Ja, men tänk en kar. Ja. I en så här guidad grupp upp på någon typ av klosterkulle. Ja, han som halkar till med de här liksom tofsiga skorna som är så fel. Fransiskaner-tofflarna. Ja, exakt. Ja. Och halkar till och hamnar i liksom en rullning ner mot dalen. Gud vad man kan stå och njuta med att guiden står och går. Som ett bylte som bara studsar på olika
utskjutande delar av små sydeuropeiska bilar. Det tar ju aldrig slut i synen. Nej! Och hör man nere i Komosjön eller någonting, hör man nästan ett plopp bara. Ja. Men så ser jag på tävlingen. Livsbesparingar går till spillo när det kommer en turist rullande. Ja, precis. Man kanske har tagit ut allt man har omsatt där kanske i en fruktansvärd registerass som bara går om inte. Ja. Eller kanske en kinesisk... Nej, svensk skinn i min vas. Min ristrass, skriker jag. Är det att den är, att själva franskaner, tofflorna... Den tänker jag är frans av svensk skinn, eller? Ja, ja. Eller? Jo, nu gissar jag. Jag är ju inte innehavare av varken svensk skinn. Det som är så häftigt med det programmet, att man lär sig så mycket samtidigt... Man vet inte vad man ska lära sig. Men man gör kolla, det. Vi kommer på tvåa med Jörgen. Jaha, har du börjat redan? Jag vet inte. Jag ska vi har ju så trevligt. Är men, en minut kvar? Tävlingen i alla fall då. Bra. Stå på tvn där. Nu handlar det alltså om vad kokar vi ikväll för någonting. Och vi har inte börjat koka än. Nej, vi vill ha er det ska, med. Det ska koka där borta. Det kommer ha mycket ledtrådar i bild och ljud. Och ljus. Ljus och ja. Lukt. Ja. Och jag ska inte säga om vi har fått in rätt svar eller inte. Vi hade inte fått in rätt svar vid lunchtid ungefär idag. Ja, du launchar den här tävlingen lite vi, om ni vill gissa på vad som finns. Vad kokar vi i kastrullen? Vad är det som står och går? Då ska ni mejla in till pubstudion i ett ord, pub med ett BRA, pubstudion@gmail.com och så skicka med mobilnumret så ringer vi upp en lycklig vinnare och ikväll är det superpriser. Ja, det är verkligen, alltså vad det är i kittelen, ditt telefonnummer, varför skulle du få för dig att göra en sån sak, du som sitter och swishar lite hela lördag för att ha fått igång swish-tummen, men det är ju på grund av dessa fina priser, Erik, berätta. Helvete, jag slog på ettan nu. Ja, det gick ju inget bra, nej. Det blir kolmärkt. Tvåan verkar funka bra. Ska vi se tvåan då istället? Vi tar den där. Ta den som finns. Det var ingen, de har kanske lagt ner ettan. Det kan ju vara det. Det kan vara svartruta, att de sänder ut svartruta. Så nu kommer det igång! Ja, nu är världens barn och radiohjälpen. Ni hade, det var mycket igenkänningshumor ute i sofforna nu. Folk satt och fnissa med. Ja. Hur tokigt det var. Och skratta så gott. Mm. Bingen inne på SVT. Ledsna barn, perfekt. Ja. Nu ser vi där. Oh, det var ovanligt krispig bild när det var så att säga utsatta ja. I, med bild. Var med och gissa. Liksom sån här bild har vi då. Mm. Alltså den är väldigt pixlig och sådär. Så ja. Men! Nu har vi städat undan lite, va? Eller du hade något mer du ville säga innan vi drar igång? Jag satt mest och funderade på hur man ska kunna gissa vad som puttrar i kittelen om det inte är något i kittelen. Bör vi inte nästan få igång det här? Jo. Är det min vill du, gör det du. Ja, jag flyttar på mig så du kommer förbi. Jag tar de sladdar jag är tilldelad. Så det är som jädra pub. Ja, här hade vi haft en bing här så hade den ju klippt runt häftigt så här. Så sett hela rörelsen bort. Men jädra. Nu är ju det här ett sätt att umgås och inte en... klockren produktion på alla sätt. Nu får du säga lite, Jörgen, för ja. Nu ska du smyga lite, va? Jag klipper över till mig här nu. Nu vill jag att du är jävligt försiktig med kameravinklar. Ja, nu. Jag slår på fyran och bara kolla. Oh, nu är det fyran. Nej, nu klipper jag bort där. Nu ska Jörgen på huk. Ladda kitteln, som man säger förr, som man sa förr i tiden. Man visste ju inte vad ordet... Jag är ju kittelsjuk. Jag föreslår att du bara använder båda händerna. Aj då. Ja. Fan, jag som är... Dra mig för sånt, ja. Sådär. Låg vi ut på det? Nej, nej det jag vågar inte klippa till dig nu. Vänta, jag klipper till dig nu! Jag klipper till dig nu! Är det här från en gammal som mjölkkanna som man tävlar om idrotten förr? Åh, det klippade till mig. Åh, vad tur. Just det, för att jag rök nämligen upp någonting här. Och gissningen, ja, det gäller ju alltså. Vad är det som står och går? Okej, nu ska Jörgen föra över den här dekokten. Eller ja. Det här... jag vet inte vad han har haft med sig. Han har liksom... förberett på något sätt i alla fall. Här har vi ljudet. Ja, det låter ju gott. Snåla inte. För ha mycket, för det kommer bli varmt som jäsingen på den där plattan. Det är ju också så att det här är ju en produkt som inte bara mår bra av att reduceras. Okej, vad kul. Kan jag klippa tillbaka med dig? Nu är jag med igen. Ja. Hej, vad kul att ni följer med där hemma och kanske följer receptet också. Det är ju inte kul om man inte vet vad det blir. Det man kan du ta och flytta på det där flytta mig. Pannlampan så att inte den brinner upp som ja. Där, ja, där. Danska flaggan för gärna dina. Den skiter vi. Ja. Och rökdon. Absolut. Ja, vet du hur en sån där platta funkar? Nej, vill du kort. Jag tror att tittarna där hemma som står med en likadan nu och vill följa med i det hemliga receptet gärna vill ha en liten fäll ner guide. Spaken hela vägen. Är det den? Ja, då får man ta i lite. Det är hårdare. Hela, den ska liksom fällas ner så att den fastnar hur, där nere. Hur tuff ska jag vara egentligen? Jag är så rädd för det här. Den ska liksom fastna där nere. Men den...
Jag visste att det skulle gå så här. Visste inte du det också, Erik? Det här känns som att det här är riggat. Ska jag starta den där? Ja, jag tror fan det. Ja, jag försöker starta den. Jag är ju lite av en inomhuskille, det får jag väl säga. Inomhuskille är väl fel ord? Inomhus är rätt! Ja, just det. Kör! Jag sitter ju gärna och tar det, så att säga, piano. Vid de tillfällen det bjuds, den typen av. Häftigt såklart att få vara med när Erik lär upp sig själv på sin... Vad gjorde du då? Drog du ett tryck? Du la hela... Jag tar den här på sjukt svag värme, va? Ja, väldigt, väldigt svag tror jag. Det här är alltså en produkt som inte bara mår bra av upphettning. Blir den bättre av upphettning? Ja, det där tror jag råder en hel del delade meningar om där ute i... vad heter det? Landet, va? Och han känner efter. Han spelar tuff såklart. Ska in med hela kroppen som... Vad är det den går på den där, Erik? Vill du berätta den korta? Jag har ingen mic nu! Jaha! Vad går den på, Erik? Så kan jag översätta. Ja, men det är ju blandgas. Jag vet inte. Mappgas. Nej, ja. Perfekt. Det var ju Olle Garp som lämnade den där köksmodulen här till oss. Ja, det minns kanske vanligt tittare som tittade kanske för 2 veckor sedan att vi fick något varmt. Fulfrämmande. Ja. Jävla, vi kommer ju virka en ryamatta av de här sladdarna innan vi är klara. Ja, vi snurrar runt och det är häftigt såklart att följa våra rörelsemönster hemma och försöka imitera och spela med. Och då ska jag säga så här, i det här med att gissa vad vi kokar för någonting ikväll. Mm. När ni kan det, mejlar ni in och så skickar ni med. Och det är fina priser. Mm. Och då ska jag säga, nu, det är en liten lur. Vi har lurats lite grann. Mm. Så titta gärna 2 gånger. Alltså, låt det inte luras. Och jag har gett en ledtråd redan på min Instagram. Mm. Erik Ekstrand, på riktigt. Ja. Där hittar man ju den ledtråden. Jag kan säga, tänk säsong. Ja. Var det något mer jag skulle säga? Ja, jag tror det var det du sa. Ja, tänk säsong och tänk lördag kväll. Ja. Verkligen. Det här är ingenting man slarvar bort en vardag. Eller så är, jag har en ganska svag relation till produkten, så att säga. Ja, och ändå har du burit den närmast ditt handsköte. Ja, det har jag haft närmast kroppen de senaste timmarna. Ja. Så den är ju redan något uppvärmd. Ja. Man ska väl, alltså den ska ju inte stormkoka. Det har du ju försökt att ställa in på bredet. Ja. Men den ska ju helst vara varm, tror jag. Det ska vara varm. Jag tror det är lite delade med. Det är som semlan. Du firar väl fettisdagen i tisdags eller när fan? Nej, jag missade det. Och sen så gick jag på en sån jävla dundernit. Mm. Dagen efter kom jag på att säga, fan, jag missade fettisdagen. Ja. Måste köpa någon semla. Någon ursäkt till dig själv. Alltså, vi kan inte äta med fläsksvåra. Man får jävla äckliga. Nej, men då i alla fall. Då köpte jag en semla. Eller några stycken. Mm. Och kolla inte så noga, för man tänker att semlor är semlor. Det är de ju inte nu för tiden. Nej, och det här det är ju lite... det är ju en extremt gubbig spaning av mig idag. Men jag fick då alltså en semla med sån jävla gul mormors hosta i istället för... ja, du vet. Det är en sån här dansk vaniljsås eller remoulad. Exakt. Eller något. Ja, remoulad. Sill och remouladsemla. Själva bullen var gjord av såna här citronbitar. Såna här gula skolmatsfiskpanetter. De är goda. Och inuti var det remouladsås. Ja. Och så krisp. Grädden var, det var liksom bara uppvispat späck. Det var vanligt. Ett mos. Sånt som man har hemma. Alltså, när man får för mycket fett i kylen. Då vispar man upp det till ett skum, lägger det på nästa mat. Ja. Nu är det lite kul. Vi tänkte vi skulle verkligen fördjupa oss i sändningen ikväll. Själva den här Melodifestivalen. För er som inte tittar nu då, utan tittar på oss istället. Så ska vi vara någon sorts nästan blinddövtolkar åt er. Vi har många döva tittare. Ja. Så det är ju kul att få översätta så att säga till er. Folk som sen kratsar in lite grann i lårskinnet på ert specifika språk. Ikväll, jag tror att det är lite grann så här att de har tittat på oss. Ja. Och märkt att, så här, vad fan har de 2 programledare, vi som bara har en här på Melodifestivalen. Vad är det som funkar? Och så då tar, vi 3 då, säger de. Mm. Så nu är det Carolina Gynning och Kristin Meltzer som har anslutit sig till Carina Berg. Mm. Så nu är det liksom Triss i Jokrar som ska liksom... guida tittarna och lyssnarna genom det här. Hon här har ju varit med förr, va?
Ja, det är Cassiopeia, va? Ja, minns jag inte. Jag tycker att det är dumt. Jag för mig att hon liksom särskriver ordet Cass och Opeia. På ett nästan onödigt sätt. Ja, på nästan... Insinuera någonting. Ja, precis. Nej, så ska man inte hålla på med sin egen musik, tycker vi. Det får är det någon så här blinkning till lag Peja Lindholm eller vad är det, någon curling? Vad fan tog de vägen? De företrädde ju Sverige. Ja. Men sen måste de ha fått något annat gig. Jag tror... Alltså, lag Peja Lindholm... Servera drinkar på bröderna Grus. Oh, eller gott. Ja, grabbarna Grus eller något sånt där. Att de måste ha fått något annat gig. Nej, men tänk att få liksom en skummande kopp hollandäs hälld ner för nacken. Precis när de tar kort på en. Ja. Och så står Peja där. Jaha, han var med. Jag var bara med på själva upplevelsen. Jag tänkte, sen gick man och drog den storyn för Peja ner på grabbarna Grus. Och fick gratis shots. Fan, gott. Grabben. Ja, gott. Ja, kul att ni mejlar in hela tiden. Det rasar in mejl här. Ska vi göra så, Erik, att vi kanske ska bjuda på någon ledtråd till... Jag vet att det är svårt. Vad är det som står och går i kittelen? Ja, det är många som tror att det är liksom en start på något väldigt olagligt. Alltså, jaha, att vi kokar mitt eget piss. Alltså, att jag försöker framställa guldvatten genom upphettning. Alltså i någon slags alkemi. Breaking Bad-situation. Alkemist. Alltså att man försöker få fram ett klart kiss till ett urinprov på måndag. Ja, man får absolut inte fuska med sitt guldvatten. Nej. Alltså, det ska ju vara. Nej, och kom ihåg det också. Men om ni ska koka ur alla spårämnen ur ett kiss, så är det läge att börja nu. Ja, om det ska in på måndag. Ja, ja, för det är som sådana här planteringspoddar och sånt. Att man ska börja förså någon gång i december. Alltså, ja. Senast Lucia, då ska myrtenfröna läggas på fuktigt papper. Ska blötläggas och det är vettextraser. Ja. Och samma sak med liksom sånt här klassiskt fyllkörningskiss. Eller bara om ni söker jobb på liksom kanske något tungbärgarföretag. Alltså ni kanske ska ha en stor jävla vajer kopplad till något sjunket fartyg. Och hantera den, och det ska stå gubbar farligt nära vajern, den stramar och knarrar och låter. Och det är ni som, och det är ni som liksom sköter allt. Och då vill man gärna att den personen har ett rent prov, så att säga. Och då gäller det att börja koka nu. Så alkohol syns ju inte på de där testerna heller. Nej, utan, nej det är tyngre grejer. Ja, alltså allt det där som man behöver betala extra för. Och få hem folk i trädgården och sånt. Ja, som går och bökar och stökar. Men det kan ju vara bra. Du var inne på jordberedningen som ska igång nu i februari. Ja. Att man kallar in lite folk med bäcknaväskor som bara runt och sparkar runt lite grann. Ja, men jag kan ge det som tips också. Att ring in ett anonymt tips om att du kanske har grävt ner en när och kär i trädgården. Så kommer ju brottstekniker och de här sampor, de här hundarna och krusar och krafsar och vänder jordlaget till. Likhunden Sampo, har han gjort något bättre egentligen och förberett potatis? Och vårbruk, naturligtvis. Ja, vårbrukshund. Jag tror inte, för jag kan känna ibland när jag lyssnar på dig, att tiden nästan står still. Står still. Den går så oerhört sakta. Ja. Och... Men så tittar du sen på Mello och så de har inte kommit igång. De har tagit sig ner i SVT:s gym och filmar liksom en träningscykel. Det är inte... Jag väljer själv vad du vill njuta av. Okej, mina damer och herrar, det är dags för första numret. Effortless. Med Jacqueline. Fan, vad grymt att vi fick bild precis när grafiken kom. Det är så, vi får mycket info, men vi får inte så mycket mer. Alltså själva numren och så här. Det är rött och vitt och det är blått och så där. Föreställer lite som liksom en soldat i hundernas armé. Mm. Som liksom ligger i ett värn och så skriker hon bara, nu kommer de! Och man har ingen aning om vad det är som kommer. Man säger det kan vara bara, gubbar, det är rött och vitt och blått, jag vet inte. Det kan vara tre man rullar gubbar på cykel. Ja. Det kan vara liksom en tant med liksom en korv runt nacken som en sån där sovkudde som man har när man flyger. Ja. Och liksom, det är ju inte läskigt om hon kommer. Nej. Men om liksom etruskerna dundrar fram med sina hjärnor. Men är inte det en klassisk trojansk flygtant som man skickar in? En tant med korv runt nacken. Det verkar ju helt harmlöst. En trojansk in. Sovkorv. Ja. Jag ska gå bara kolla. Jag går och kollar i chatten. Det är ju kul att ni är med oss i chatten. Ni som hellre kommunicerar medelst reda medel. Ni använder ju Swish-numret 0722 12 65 62. Ni vet att ni är många också som stöttar oss på patreon.com/meh. Alltså med, som gör den här underhållningen med Jörgen Lötgård. Det är jag. Hej, vad kul att få. Att vi kan ses så här på lördagskvällen. Och Erik Ekstrand som just nu tittar vad ni skriver där egentligen i chattfönstret. Som man också kan mer då språkligt kommunicera med oss via. Vi har ju ett jävla... Vi har ett problem i chatten. Det är en som kallas för Pelle One.
Jaha, som har tagit över helt. Nej, som skriver att bilden är fryst när jag frågar, hörs och syns vi? Nej, det var okej. Bilden är fryst. Andra skriver, det ser bra ut och vi hör bra. Men Pelle har alltså... Men han har liksom, han har vad heter det, geotaggat, höll jag på att säga. Men det var inte det jag menade. Hackat. Ja. Geohackat min hjärna och förstår precis hur man ska få upp de här kortisolnivåerna i topp. Total stress fick jag. Ja, det är kul. Pranksten Pelle J, eller vad heter han? Pelle One, eller något. Pelle One. Ja. Ska vi ha numret i blink hela sändningen, Erik? Eller kommer det vara lite svårt när man försöker skriva in då 0722? Jag skulle kunna ändra numret. Mm. Men du kanske ändrar något annat. Det finns en blinkar det där också. Att hela vår belysning ändrar. Jag kan testa. Vad var det hon hette? Cassiopeia, så är det. Du ändrar något då. Funkar det? Nu har du... Nej då, den blinkar vidare som ni inte fanns någon morgondag. Och det är ju lite för att ta din uppmärksamhet från den lika blinkande tvn där med Cassiopeia och Nett är framför sitt ganska färgstarka nummer. Jag ser att det är röda helkroppsdressar här. Det är alltså vanlig sån här motorcykel. Vad heter det? Gubbfodral va? Alltså, ja, precis. Ja. Alltså vanlig liksom överlevnadsbody. Ja, det heter ju något. Tactical nautical body. När man kör, alltså kraschar motorcykeln. Ja. Och så den där soppan då som blir kvar inne i själva skinnstället. Just det. Kärleksslash. Kärleksmums. Ja. Hörrni, vad är det som står och går i kitteln egentligen? Jag minns knappt. Jag var ju där och hällde upp förut. Jag tycker jag hör mig ett puttrande, eller är det? Det kan vara min kropp. Eller är det jag som står och går? Nej, men grejen är så här, ni ska ju gissa nu. Var är vi kokar i kastrullen? Mm. Och om man gissar rätt, då vinner man ett fint pris och får prata med oss live. Men för att göra det så måste man alltså... Skriv in sitt telefonnummer. Maila in på pubstudion@gmail.com. Pubstudion är ett ord. Mm. Pub med det då. Som är pub. Mm, pub. Pubstudion. Det är engelska. Det är lånat av engelskan lite grann. Ja, pubstudion. Många skriver ju P-U-B-B. Ja, jag skriver pubben med B2B. Det är ju helt ensam. Ja, men skitsamma. Som driver pub. Och skicka med telefonnummer så vi kan ringa upp er. Och det är superfina priser. Det är ett av mina gamla fina reseminnen. Oj. Kombinerat med en riktig jävla näsbränna jag fick utav en... Kvinna i utkanten av min vänskapskrets får man lov att säga. Oj, ja. Oj, det här är berättelser du kommer att dra då. Ja, och bara, båda eller? Är alltså linkade direkt till fruktans... Ena till ett glatt tv-sammanhang och till andra en jävla fruktansvärd... Ett fruktansvärt kapitel i mitt mustiga liv. Ja, Fråga doktorn säsong 2 då, någonstans. Men vi kan säga det, som ledtråd till vad som kokar i grytan. Kan vi faktiskt säga att den står ju i en perkulator och kokar nu där borta, va? Men jag har snillrikt demonterat ur själva perkulatorn. De aktiva, alltså slutstycket i perkulatorn är borttaget. Och vital del bort. Har du i frysboxen som alla hemvärldsmän hade med sin AK. Den aktiva AK-delen. Ja, exakt. Så jag får ju ha perkulator hemma bara att förvara slutstycket under huvudkudden hela tiden. Jag tyckte inte jag kände igen mig när jag var där inne så att säga och for runt med olika. Jag har ju varit där och helt tiden där. Klassiskt kirurgsnack. Mm. Men sådana makarin i floskler. Jag har varit inne och vev runt, ja. Jag tyckte inte jag kände igen mig överhuvudtaget. Han kom inte upp med någon kanonursäkt där makarin. Du vet när man har varit på så här det var ju mer när man var yngre, man var på ett uteställe. Ja. Och så pratade man dagen efter dem så här. Ja, men vi var ju där uppe. Eller var tog ni iväg? Va? Fanns det en övervåning? Eller typ så här. Man inser att man har varit på ett ställe 3-4 gånger och fortfarande inte vet exakt hur man hittar till toorna. En sån kirurg tror jag att jag skulle vara. Förstår du vad jag menar? Vad fan, det här känns vagt bekant. Ja, men nu är jag ju här. Det här är ju någonting. Eller du vet, som en sån här undermeny man kan leta efter varje gång i en tv. Ja. Så jag vet att det ska finnas en undermeny där man kan välja exakt det här. Ljus. Alltså, brightness. Plus. Ja, ni vet ju själva det. Ni har väl lika bra bild, hoppas jag, som vi har av Mello i kvällens utsändning. Jag önskar att fler fick se Mellon som den här Hagelbäcks fikapaus eller vad heter som vi har. Det är någon som tecknar hela kalajset i film. Film Jalkos på russin. Vem är det här? Hon som har varit med? Ja, det där är hon som sjunger i en mikrofon. En blond kvinna som sjunger nu. Jag tror att det är andra numret redan, så passa på. Ring in och rösta med hjärtemojis och gå in i appen. Varför inte vi en app? Vi har ju det här istället. Man swishar istället för att ge bort det. Man säger, man skänker extra pengar och så. Skänk hit istället. Här går ju allt oavkortat. Här finns det inga mellanhänder. Det är det som är liksom...
Det här går ju nästan inte till någon, brukar vi säga. Nej, det är väldigt få som måste dela på det där. Så det liksom blir ju någonting. Det där är kul att du tar upp, för förra veckan, det ska jag vara ärlig och säga, vi hade ett litet tapp förra veckan. Det fick jag låta som att det skulle vara något kul. Så proffsig är jag att jag alltså kan ta något negativt, vända det och få det att låta som något positivt. Ja, men det är därför du skulle bli en bra kirurg. Ja. Att du så här är jag inte igen med alls. Hela nervsystemet är kanske inte tillbaka petet, men herregud, Karin är ju nästan vaken när han ligger och skriker nu. Och du har ju liksom wifi på rummet. Ja, så att då när, vad bra det går, det är ännu proffsigare när man försöker leta upp en liten anteckning. Ja, vi fick ju väldigt mycket mindre finansiell respons efter förra sändningen. Ja, vi fick några som gick in på Patreon och visade sitt stöd där, men där tar det tid. Aha, just det. Där tar det tid. Alltså, vi vill ha snabb utbetalning och det får vi genom att Patreon? Ja, alltså, så fort den här sändningen slutar så sitter ju vi i en svart taxi på väg in mot Åkersbergas nöjesliv. Just och då gäller det att sedlarna fladdrar. Ja, då vill man ju ha det här att inte allt kommer med in i bilen. Exakt. Det är lite Jönssonligan stämning kring hela flykten, så att säga. Men jag måste ändå påpeka att det var kanske lite svagare stöd betalningsmässigt. Förra veckan, ja. Det var ändå inte uppnådde vi rekord förra veckan. På vilket sätt? Att en person saftade iväg den saftigaste mängden saft, alltså pengar, i slang jag använder mig om nu. Ja, det är jävligt cool stämning här inne. Det var Fredrik Eriksson. Fredrik Eriksson? Ja, du vet vem du är. Ni finns många där ute, men det var en som slog med rekordet i att swisha in. Jag säger inte vad han swishade in. Han vet det. Ja. Vi vet det. Ja. Vi ser det, vår tacksam uppsyn här. Jag är mer förvånad. Jag tycker att man ska sitta och gissa lite hemma nu. Hur mycket Fredrik Eriksson swishar in. Jo, men om man är och så hans... toppar man det. Men tänk att man är hans respektive då. Ja, då blir man såklart lite misstänksam. Ja. Men Fredrik. Ja, då kunde du inte. Då jag så här, säg då, 300. Ja. Okay. Nej, alltså, jag tänker faktiskt inte avslöja. Jag tänker att Fredriks privatekonomi. Men hur hyllar man det? Kom du ihåg att du blandade en Maud Olofsson-drink för några veckor sedan? Det är klart det kan vara den. För att den var, vad var den? Den var sur, svag och rund. Ja. Då döpte vi den till det. Ja. Jag tänkte vi kanske skulle... Den gjorde också dåliga affärer med allmänhetens pengar. Lite som det här projektet. Ja, och då funderar jag på om vi ska göra en Fredrik Eriksson-drink lite om en stund. För att jag känner att man behöver liksom... Liten... Lägga in där lilla växeln. Knock me down. Så ja, precis. Chumbawamba-känslan. Jag satt ju också förra veckan och tjatade ganska för döva öron lite grann om att man skulle skicka in intressanta summor. Det här minns ju inte du, för du lyssnar ju inte när jag pratar. Nej. Men då tyckte jag så här, swisha in någon summa som får oss liksom att tänka, haha, just det, för det motsvarar eller så, att det skapar kanske en tankelek på något sätt. Vinnaren där, det får man väl ändå säga att Henrik K. var, som drog iväg beloppet 135,20. Ja, det är väldigt starkt. Bara man säger det så låter det lite kul. Men kan Henrik K. vara en pseudonym för Bruno K. Öjer, tror du? Jag tänker att han kan ju gå in och ut i Roger Molder och gestaltar ju nästan vad som helst. Men vad tänker Bruno K. då när han skickar 135,20? Ja, men jag tror att han sitter ju, alltså, just nu sitter han i sin stuga på norra Öland. Mm. Ganska nära där mina föräldrar bor. Han håller till där. Ja, visst. Blåsigt. Och han tål ju inte väderlekar överhuvudtaget. Sol går inte. Och nu är det ju blåsigt och kallt och fuktigt där. Han har ju fruktansvärt och skelettet vill ju krypa ur kroppen på honom. Det är orolig för fukten. Ja, men vad fan tror du? Och för han. Ja, exakt. Så han har ju liksom noll motstånd. Varenda svamp gror ju... Alltså han kan ju odla shiitake på innanlåret utan... Ja. Alltså han kan ju skörda en frukostmacka varje morgon. Ja. Det ser ut som liksom där smurfarna bor. Men det är ju skönt, för på Öland finns det ju inte så mycket svampskog så. Utan då får man ju mer liksom plocka från innanlåret. Ja, exakt. Och då är det ju skönt att swisha sig ur den sitsen så att säga. Verkligen. Ja, och det respekterar jag jättemycket. Mm. Att det blir tomt på kontot någon jävla gång. Om man som estradpoet äntligen får ge sig hem till söder om söder någonstans. Eller man har sitt uppehälle i övrig tid. Det vill inte jag uttala. Han är ju från Linköping. Eller han är väl från Linköping, är inte det? Är han verkligen det? Alltså... Han pluggade med min morsa och farsa i Linköping. Okej. Okay. Så då är han nog inte därifrån. Han låter stockholmsk. Han känns stockholmsk också i hela sin... Jag vet inte om ni just har slagit på här just. Typ, ja, så pratar vi om Bruno K. Öjer som kanske är en pseudonym för någon som heter något helt annat. Henrik K. Exakt.
Josef K. 135,20 swishan. Jag visste nästan att man kunde swisha ören på det sättet. Nej, inte jag heller faktiskt. Jag tänker sen när skattmasen frågar. Ja. När man får revision. Ja. Han driver väl antagligen eget, Henrik K. Det är, jo, ingen anställd en sån man. Bruno K. Han sitter på Öland där och har gömt undan det mesta av pengarna. Ja, det är klart. 135,20. Vad var det för något? vad drar man? Skriv gärna i kommentarerna här nere. Ja, och speciellt om man liksom har hängett så att sina magic mushrooms från kanske knävecken. Ja. liksom Vem vet vad som börjar gro där? Alltså, det här när det gick upp för folk att psilocybinsvamp växa vilt i Sverige. Vilket spring det blev i skogarna. Ja. Uppsparkade, alltså man jordberedde långt in på vårarna. Alltså. Häftigt att se så mycket folk. Sampo hade mycket att göra då. Det ringde hela tiden. Jag tror att jag har mördat någon och gömt den. Ja. Grävande journalister fick en helt ny innebörd. Alltså man vände tuber. Det är så mycket såna här true crime-poddar nu. Som skulle man kunna gissa liksom på en mördare. Och både du och jag har förmodligen Anton Bergs nummer. Ja. Om vi bara mässar honom att det, så här, kommer du ihåg Sorsele-kvinnan? Ja. Jag har fått för mig att hon ligger under min gräsmatta. Sen står ju han här och rafsar och gläfser. Ja, men jag har fått för mig, det är sällan de här Viaplay-dokumentärerna börjar med, att några morkbröderna står för det som att de har fått för sig. Det brukar ju snarare vara så här. Vet du vad som börjar så? Nej. Nej. Ja, och Uppdrag gransknings nya dokumentär, de är så här. Vi har fått för oss. Ja, exakt. Vi sitter i bilen på väg norrut. Vi har nämligen fått, någon på redaktionen har nämligen fått för en konstig känsla av att någonstans norr om Stockholm pågår. Ja, det, exakt. Och det är så kul att de redan då vet att de var rätt, men de så paketerade som att så här, kan det verkligen, ingen av oss trodde att det kunde vara så illa. Nej. Men vi åkte ändå, för vi hade ju inget annat för oss. Efter att ha gått igenom bokföringen hittar vi ingenting som pekar på vår känsla. Nej. Men vi åker ändå upp till företaget och bankar in bakdörren och sätter eld på grejer. Ja, precis. Ett helt vattenland ska det verkligen vara tycka så här. Ja. Det här naturligtvis behöver ju tid och energi. Det här projektet. Och skämt behöver ju det också generellt. Alltså, fan vad goda pompinser vi. De har stått här i 3 veckor. De har fått danskt på sig, va? Mm. Det är mycket, är det lite danskt tema? Hur går det i kitteln, Erik? Jag känner ingen doft därifrån. Ska jag gå och lukta i det? Ja, men, dra, alltså, är det någon av oss två? Efter jag fick coviden 2020 där så blev mitt överställe luktsinne otroligt uppläxet av omvärlden. Sen dess har jag inte kunnat känna alltså, om någon har roliga veckan när de kommer på bussen eller någonting. Alltså det är som att jag är helt bedrövad och bortdomnad och diskmedlet här, men det luktar alltså Coca-Cola. Så att, det här med lukt, ja. Är det så? Ja, de har bytt plats helt. Diskmedel, det är Coca-Cola. Coca-Cola, det är diskmedel. Och med de orden tackar vi Kim Cesarion för årets medverkan i Melodifestivalen. Skål på er där hemma. Det är dags alltså att dryckesleken är väl igång nu. Jajamän. Så fort ett nummer är slut, då tar ölen slut. Då ska jag säga så här, att för alla er som gissar vad som finns i kastrullen där borta, så kan jag berätta exakt vad det luktar just nu. Ja, se. Det luktade faktiskt inte det är, luktar inte. Nej. Det luktar som sån här, när jag växte upp i Härjedalen och där fanns ju skidorter som Björnrike och Vemdalsskalet. Mm. Som nu är någon sorts överklassnöje. Ja, det heter det. Ja. Men då kunde man ändå åka dit och åka ganska billigt om man bodde där nära. För då var det inte så här att man gick in och köpte mat och öl i restauranger. Då fanns det värmestugor. Och så hade man medhaft. Då hade man medhaft. Ja. Då hade man sin The Muppet Show-termos. Mm. Och sin lilla låda med hembrädda smörgåsar. Och där inne i de värmestugorna, det kommer in 150 pers som är svettiga. För på den tiden åkte man skidor. Ja, just alltså, det. Det var inte aktivt. Bara en pose. Nej. Man tog inte på sig det. Så alla var ju helt jävla svettiga. Mm. Glider in, öppnar sina matlådor. Ja. Och pjäxlukten. Man spärde ju upp då pjäxor som allt ska göra. De tvättas ju inte. Ja, det bara osar. Alltså det är som ett os. Ja. Det är som en örongångar och tårkanaler som fritt får spela. Ja, men du vet så att det finns här planter man kan köpa som lever på ingenting. Har du sett det? Nej. Som inte behöver vattnas och som hänger fritt i luften. I liksom, alltså rötterna bara hänger i luften. Är det AI som har lurat det? Nej, men det finns sådana. Aha.
Som suger åt sig näring. Liksom. Känner ni till så dra gärna en swish. Ja, men där inne hade ju de dött av övergödning så att säga. Ja, i den luften. För luften kunde man liksom flytta. Jag måste flytta lite luften för jag ska ställa ner min väska. Så luktar det i denna kastrull just växter nu. Växter som är lite som så här eretarianer heter det. Som lever på luft bara. Ja. Hävdar det, fast det, det låter ju friskt och fräscht. Men jag menar luft. Jag ska förklara att de skulle ha dött inne i värmestugan. Ja. Så det luktar värmestuga på början av 80-talet med undre medelklassgäng som har blivit ditskickade med medhaft och dålig hygien. Så luktar det i kastrullen just nu. Det måste ju för dig vara lite som att kastas tillbaka in i en gammal bortträngt minne, alltså som Sampo kan hjälpa dig att få kontakt med, så att säga, under en session ute i trädgården. Lite som jag böjde med dubbelvikt här inne och kände att det luktar Mallorca under den här, vad var det, kyrkans ungdom. När vi drog. Jag vet inte vad frukostmatsalen du har där. Har du varit, med kyrkans ungdom på Mallorca? Ja, det var inte alla föräldrar som sa ja varför till det. Varför sitter du med den här jävla fallosan? Du kom in på termos, du tjatade om den här otroliga växten. Och det här är helt sjukt att du verkligen har kommit hit och ställt upp en termos. Mm. Och jag har inte ens frågat vad det är i den. Termosen var grön. Jag har inte sagt den enda gång. I den här finns jag klipper någonting. Över nu direkt till kastrullen. Ja, det förstår jag. När jag vill med och visa upp någonting. Termosen var grön. Grön som sommaren. Så gräs. Men i termosen så fanns det ju någonting då. Och det här skulle kunna bli en led, tror jag, till vad vi i sin tur har i kittelen full där borta. En förberedd ledtråd lite grann. Är det något vi ska dricka nu? Jag tänker det. Jag tar fram de här. Ja. Är det myrten, ett avkok på Assurs? Alltså någon Jens Assur. Ja. Eller är de bröder? Oj, vad händer nu? Nu tar jag fram vaniljsprit eller likör eller vad kan vara. Herregud, Jörgen. Chockdricka från norra Italien, va? Du gör en lite styvare så där tror jag att jag är sugen på. Så jag trodde man skulle få med sig något hem också, men nej. Fortsätt swisha in så vi råd med de här otroligt överprissatta flaskorna. Har du tänkt på det att likör är väl bland det dyraste vi har? Ja, men det är ju socker bara. Och det är ju norrmännen som är rädda för att bli tjocka, för de vet att de är dumma i huvudet så de måste vara snygga. Därför måste de lägga jättehög skatt på socker och fett och sånt där. Jag tror det smör den här som vi... Ja, du har ju din barsked förberedd. Tändaren. Ja, den har ju varit... Ja, den brukar man ju stoppa in så att säga där det... Sluta! Se om det är el i trådarna. Så där var skiktet och fint det blev. Man vill inte ha en rak linje heller. Underbar sked. Jag kom och tänkte på en gång, Erik, när du och jag var ute på Södermalm och jagade hotshots på löpande band. Kommer du ihåg det? Att vi fick sitta och vända, de sa, vi har inget kaffe. Nej, men koka kaffe, vi dricker öl i lugn och ro. Det är bara vi får vår hotshots. Minns du det? I timmar satt vi. Två timmar kanske. Supermysigt. Den ju. Ja, vad god den var. Men den hade alltså kaffe som var... Det var ju knappt. Just det. Det var en touch av kaffe. Det var liksom ett streck, svart streck. Svart streck, alltså man tänker så här. Ja. Det som blir den där isen nu när det smälter bort. Ja. När det känns som de hovrar lite, de här golvlistorna av snö och is längs vandringsstråken. Lite så. Alltså, bara en liten kant känning. Ja. Och sen på toppen, naturligtvis, den obligatoriska grädden. Och du har spray. Ja, det ska man ju inte ha såklart, men... Har man det inte i håret så kan man ha det så här hemma. Då får man ha det i linningen. Ja. I byxlinningen. Har jag haft den här hängande i ett litet koger. Så gud vad trevligt! Ja. Vet du? Skål. Du klassar direkt in som favoritkompis. Alltså det är så lätt. Det är lätt. Om termosen är grön. Ja. Skål på er där hemma också. Jag hoppas ni hängde med i receptet. Kippis. Nu är det någon artist som sjunger med väldigt kort hår. Ja, han var kort. Ja. Alltså den är inte svårälskad. Munkänsla, det brukar jag alltid utropa. Ja, 10% regn är grädde, så jag bara säger. 10% munkänsla och resten bara glatt. Ja. Ja, men det där var kul, Jörgen. Det var lite synd att kaffet, det kan jag avslöja, det var kaffe i den här. Det var inte riktigt varmt. Jag tycker det var perfekt. Okej, jag vill gärna ha det lite hett. Men du, har du mer kaffe? Hett om öronen, ja, amen. Men ska vi testa? Jag tänkte, kan man testa den med Cointreau? Du har ju den där. Den där fyrkantiga jäken där. Okay, om vi testar en sån. Jag har aldrig testat det. Kan det bli äckligt? Jag hänger gärna med hemma också och testa. Men lite den behöver man inte skicka. Jag vet ju att du och jag har ju en erfarenhet. Men var du coverbandet, du och jag? Ja, av att blanda jätteäckliga saker på. Du kan ta nästan lite mer.
just Cointreau, är det verkligen det smakar apelsin. Ja, skalet av det, va? Inte det gottaste som farfar sa när han vred huvudet om en flundra och så. Det gottaste! Sa han det högt? Nej. Jäklar, nu händer det grejer borta i kastrullen. Gissa gärna vad som kokar i kastrullen. Så kan ni mejla in till oss på pubstudionet@gmail.com. Vinna fina priser. Det är kulturella priser på två sätt. Och det är reseminnen och det är pinsamma händelser. Det är mycket ledtrådar man får idag. Oj, vad jag skiktar. Nu ser det lite grann ut som vinterkräksjukan har varit på besök. Det är väldigt lite kaffe. Ja, jag blev inspirerad av den här barnen. Snövitt tror jag vi var på Södermalm. Shoutout såklart. Kan jag få lite mer? Två timmar för att koka fram en centiliter kaffe. Vill jag nästan mer? Ja, gärna. Han är kaffetokig, han är drucken och brun. Sen är, sen nyss. Han är bara Jägermeister när du var där på skalet, eller vad heter det? Ja. Känn draget på skalet. Nu, jag går bort och kollar chatten medan du... Så passa på nu, alla ni som vill skriva något. Jag kommer kolla chatten nu. Det är nu man får chans att synas, glänsa lite extra genom att vara sådär witty and fun. Som bara du vet, folk har sagt, prova inte stand-up, Jerka. Det är ingen mening med den skiten. På toppen nu, är ni väl med? Ni får gärna vara hemvispet. Det spelar ingen roll om det kommer tub eller... Varför säljer de grädde på tub, Erik? Eller? Har vi grädde på tub i Sverige ännu? Nej, men alltså, pepparotsgrädde finns ju på tub. Det är, fan, vad gott! Fy fan, jag blir sugen på pepparot. Jag med! Nästa gång, vi kanske kör mer under den här mellosäsongen. Det är ganska viktigt att det går mello på tv medan vi sitter här och dricker shotar. Ja, för annars funkar inte det programmet. Nej, det går inte. Nej. Det vore häftigt om vi fick hit en pepparotskock. Ja. Känner du någon där ute så tipsa gärna i chatten. Kippis. Eller bara dra en femma. Inte äcklig, men absolut inte lika god som den andra. Smakar romerska bågar såklart. Ja, det gjorde den. Det är verkligen en chokladkvalitetstårta. I alla fall romerska B och sen någon bokstav med prickar ovanför. Gar. Ja, just det. Som smakar den. Ja, men det var väldigt romerska i sin framtoning. Ja. Dekadent på något sätt. Det var inte alls äckligt faktiskt. Jag var förberedd på att det här gäller att svälja ner spyan som jag gjorde i taxin en gång på Kungsgatan. Jag skulle undvika. Ta en tuss i böter vad man alltså, spålar ur sitt. Oj, nu, varför ligger vi ute i trean? Där, jaha, nu ska vi vad trist. Jag har haft ganska härlig kontakt med tittarna här. Ja, helt verkligen. Oförblommerad. Aj. Nu kollar vi lite vad som händer i kastrullen. Just det, vi har ingen som tittar riktigt på vad vi gör förutom ni då. Men det är inte till mycket hjälp när det kommer till bildprocess. Jag ser att det kommer ryk ur den. Ja. Den för ånga. Ja. Ja, det är alltså du som mejlar in som anar vad vi ska låter vi låta, gå i. Ska vi låta den torrkoka där borta i hörnan eller? Det vore väl bra att inte göra det kanske. Ja, exakt. Det är Janos har mejlat in. Kul. Du var med oss förra veckan också. Janos tror att det är alltså kära. Kära, ja, som är så gott. Det är någon som tror på nyponsoppa. Varmbåge har vi fått många gissningar på. Prover du den? Nej, det är väl ett skämt utifrån, eller? Varmbåge? Ja. Nej, jag gjorde, mätte upp den till exakt vad det nu skulle vara, 54 grader. Och det kom liksom fel in i mitt liv, därför att vi hade en devis som hette Våga Båga. Uh-huh. Och Arboga har ju den här starka 10,8 eller vad den är. Ja, 10,3. Ja. Och den hade vi lite som så här, våga båga dagen efter. Alltså om man festar flera dagar på raken. Att man nu så här, kom igen nu. Våga båga, nu, för det rimmar. Just det. Och det är ju fantastiskt att ta en sån här 10, någonting. Dricker du två, hur dåligt du än mår dagen efter. Då är du direkt tillbaks på ground zero. Om man bett om ursäkt och allt är över. Ja, men då är ju... Ringt runt 12-stegsprogrammet, sista steg så att säga. Och... Nu ser vi Gunilla Persson i bild. Hon känns ju som någon som verkligen borde dra i sig snabbt in i helsike. 10,2 eller vad det kan vara. Tror du inte att hon har gjort det? Ja. Det är svårt för oss att se med den här. Vi har ju mest stillbild, ska jag säga. Ja, det finns någon typ av float bakomliggande teknik. Gunilla Persson är en av dem som borde se den här familjen, eller filmen en druck, eller vad heter den? Ja, en runda till. Ja, den borde hon se. Och verkligen ta till sig budskapet, känner jag. Ja, vad är budskapet nu igen? Att man ska vara full och hänga med studenter. Skutta ner i den smutsiga hamnen där i Köpenhamn. Om man har möjlighet. Det är ju inte alla som har det. En del har ju jobb och annat. Ja, det är juridik och ekonomi. Ja,
mot hugg, helt enkelt. Ja. Man går in på banken och vill ta ett lån. Mot vars kammade hundar. Ja, man vill som liksom har... Har du också helt slut på öl just nu? Alltså allt är tomt. Ja. Jag liksom, du känner ju nervositeten som stiger. Oh, jag klipper till fyran. Ja, vi har något på fyran. Och så måste vi gå och hämta. Ja. Följ gärna. Alltså, och nu luktar det faktiskt produkten här inne, kan jag säga. Produktos! Ja, oh, vi lägger från smickaren nu. Men ni hänger ju självklart kvar. Jävlar vad det luktar produktos! Ja, fy fan vad gott. Ja, det luktar jättegott. Varför gick du hit om du inte skulle gå hem? För att sänka. För att sänka. Klassisk sägning. Varför gick du hit om du inte ska gå hem? Nu så. Nu, kolla. Jag tror att kylklamparna där ute. Produktos. Oj, nej det är inte produkten. Nej. Vad är det där annat? Det är gott, det är något annat. Blandevann. Det är bara så här bruks. Alltså det luktar jättegott när man kommer in här nu. Ja, det luktar gott. Ja. Jag tänker på sommar sen jag. Brian Ferry. Ja, vad är han som gav ut den till sist? Jag tror att det är han som har patentet. Ja, på alltså, produkten. Det är sin egna. Ekumeniska patentet. Jag är nästan liksom bäst när jag inte är mickad. Så här, då är... Fan vad kallt det har varit när du öppnar dörren. Ja, vi har ju gjort... Har du sänkt kaminen? Nej. Jag som har sänkt kaminen. Alltså jag skulle precis säga någonting. Ja, var det intressant då? Nej. Vad heter det? Har du hängt med i Gunillas framträdande? Hon gjorde precis en ganska hård spark. Tar det aldrig slut? Mot en helt oskyldig cowboy så gjorde hon något utfall här. Som nu en på vår TV såg hon ut lite som Gry Forssell på långt avstånd. Alltså. Ovanligt rak arm som står frusen rakt upp i luften här. Ja, det är en gammal... Om hon avslutar sin karriär med det. En gammal... Gå med i Trump-gänget. Så gammal tysk hälsning. Ja, gammeltysk. Skål! På tal om gammeltysk. Vi dricker alltså lager ikväll. Av olika blandningar. Och ja, jag dricker en Hartwalls original brandy 7,5. Brandy? Mm. Det är därför det luktar sån riktigt välbärgad tant. Ja, bland annat därför. Ja, det finns ju många anledningar. Österåker vimlar ju. Ja, det var svårt att ta sig hit kan jag berätta. De hade ju lagt ut irrspår längs här. Det var liksom irrprodukter från Futterix som kantade. Hade du irrglasögon? Ja, ja. Körde jag hit. Kör ju aldrig utan glasögon, säger jag, när jag blir stoppad i polisens nät. Mycket obehagligt. Du vill hela tiden ha kastrullen i bild för en stor puttra. Är det så att vi har fått in rätt svar? Det kanske är så att vi ska vittja korgen av mejl. Alltså, ja, man flätar ihop mejlen till vi, en korg. Vet du hur länge vi har sänt nu? 20 minuter eller? 40 minuter innan vi sänder igen. Oj, då är vi ju långt komna. Vad kul att ni är med. Och jag vet varför du vill att vi ska vittja korgen. Jag börjar bli sugen, ja. Ja, du börjar bli sugen på produktos. Ja, så är det. Han kan mig så rätt som Linda Bengtzing sjöng i... Var det Mello 2022? Eller? Fan, det är Jonathan Rydén är ju ett geni. Jonathan? Ja, vet du vad han har skrivit? Nej. Ni kokar semla med amaretto, kaffe och grädde. Varför gjorde vi inte det? Fy fan vad gott. Ja, det Jonathan, lät ju superduper gott. Oj. Jag var faktiskt på väg att köpa en amaretto. Det är alltid kul när man berättar vad man har tänkt att köpa. Ja. Present. Men det är lite häftigt tror jag för tittarna att vara med. Nu blev det Galliano. Ja. Jag gillar ju italienska liksom, sötsaker. Ja, och allt de har där. Ja, långa. Det kan ju vara sursaker, salt och sursaker. Långt och kort och ja, sött och salt. Och. Men amaretton står ju ut. Alltså, amaretto är så jäkla gott. Ja, det är alltså bittermandel man har använt i så jävla grund och botten. Man, lite giftigt såklart. Det var väl Hitlers sista smak brukar man säga. Jaså? Ja, jag antar det eftersom man bet i en cyanidkapsel och den ska ju smaka väldigt skarpt av bittermandel. Sköt han inte sig själv? Sköt han hunden av sin fru? En kombo tror jag. Alltså det gäller timingfrågor. Ja, double... Han var ju något liksom... av en dubbeltramptrummis, Hitler. Han körde ju jävligt mycket. Ja. Så låg han ride helt in. På kutten. Alltså, så det skär i öronen. Ah! Himmler var det som låg dubbelvis där nere i bunken. Och sa, han var inte med. Det var crashen. Okej, vi har fått mycket gissning här. Varm att ni är med. Är det bra ljud? Skriv gärna i chatten. Glögg. Eller bara... chatta genom att ge oss pengar bara på det. Kroppkakor, granbar, varmbåga, mycket varmbåga. Jaha.
Varmboga var jag ju med och stängde lite i julas här. Att, nu har vi lagt ner den grejen. Det hoppas jag ni vet där hemma. Jag provade den. Jag levde i den. Och jag hatar den. Mm. Den är färdig. Alltså, okay. Det håller vi inte på med längre. Jag har fått ett mejl här. Det är från en kompis, Tony. Ja, det var långt. Han är fotograf på TV. Han var ju med mig över Atlanten. Men jag kände honom för länge sedan tillbaka. Vi har varit hela världen tillsammans. Det är kanske de proffsaste på de där. Han är ju från Västergötland. Ja. Så han har skrivit så här. Gissningen från Tony. Det är sövel. Som vi sa i Fristan när jag var unger. Folker, socker och turbojäst. Eller mask. Som andra finkokare kallar sin trolldryck. Ja. Sövel, det kopplar ju till sovel. Annars, ja, att kött. Man tvesovlar sin smörgås till exempel. Det behöver inte vara kött, Erik. Nej. Jag tycker det blir enkelt spår det där. Du kan skiva upp nästan vad som helst. Ja, men det ska vara fett och dyrt. Ja, dyrt får det ju gärna vara. Brukshundar, gissar alltså, David Svan. Mäsk, Kirschwasser. Från Albert Nyström. Om vi framställer mäsk, Erik. Mm. Alltså, vi har ju fler känningar. Linnea eventuellt. Har gissat på punch. Det beror lite på vad ni, så att säga, hjälper oss med ikväll. så kan det ju bli fler tillfällen. Jag skulle jättegärna sätta en rungande mäsk. Sätta upp något, ja. Ja. En riktig föreställning, så att säga, damejangen. Ja, ja, ja. Har ni någonting på brygg där hemma? Snacka med folk om det. Burkgulasch gissar folk på. Ja. Okej, du vill alltså ha det rätta svaret? Nej, men jag vet, är det för tidigt ännu? Du är lite, du jag, försöker hitta, jag försöker hitta ett svar. Jag känner Erik. Det är liksom en stark vibration Kar. Från hans håll nu. Att det här vill jag gärna hålla nej, på. Nej. Det är kvällens klo. Lite nej, nej, nej. Vi Man kör, har fått vi många kör. Led, tror jag. Man vi, har fått... Vi har fått rätt svar. Helvete, har du slocknat? Nej, vi har rätt svar. Ja. Ska jag avslöja rätt svar? Vi har inte bara läckage rakt in nu med gas som står och går. Ska jag ringa? Oj, vi har en vinnare som har alltså... Det har ett hemnummer. Om. Kan det här verkligen vara sant? Vem fasen skickar med ett hemnummer? Det kan man väl... Alltså, vi provar ringa. Det är sagt att det måste vara så att säga, en burner phone. Utan det här kan ju vara någonting privat. Vad vänlig försök igen. Ja, ja, men det är ofta så. Does not exist. Okej, okay. Då får vi ta ett annat. Jag glömde kanske säga att det är bra om det existerar, det telefonnumret ni skriver med. Ändå roligt att någon höll på att vinna superfina priser. Ja, tråkigt att liksom skämta bort det där naturligtvis. Vinner skämte, skicka en kul swish istället, en konstig summa till 0722126562. Varm sidor! Alltså en summa som kan få oss att liksom relatera till något roligt inköp. Alltså folk köper så mycket dumt, Erik. Nu blev jag jättestressad. Jag ber om ursäkt för det. Jag känner mig sjukt frånvarande. Och liksom... Som far, ja. Men inte här, tycker jag. Nej. Nej. Då får jag ta något annat då. Cassiopeia är en skylt nu som visas upp på... I alla fall på vår stillbild. Det var säkert minuter sedan där ni tittar. Se, hemma. Här nu har vi en ny på tråden här, ska vi se. Om den finns... Maxa volymen där, tror jag, om man... Ja, det är maximalt. Ja, Rickard. Hejsan, jag heter Jan-Åke. Ja, men god dagens. Är det Alin? Ja. Ja. Jag behöver lösenordet. Ja, grön. Ja, det är fel. Grön. Ja. Vad finns det i kastrullen? I kastrullen? Ja. Är det den med blåbärssoppa? Ja, det är blåbärssoppan! Ja, det är blåbärssoppan! Ja, det är blåbärssoppan! Hur är läget? Stort grattis! Ja, det är alltså Rickard vi pratar med. Rickard, hur ser kvällen ut? Hur ser kvällen ut? Kvällen ser ut som så att vi är hos några goda vänner i närheten och ja, dricker och äter gott. Ja, vad äter ni för gott? Kyckling och betäter har vi käkat. Oh, vad gör man med kyckling? No expenses. Vad är din favorit tillredningsmodell av kyckling, så att säga? Ja, död. Ja, det, ja, död kyckling. Ja, där är du nöjd. Alltså, jag död älskar kyckling. När man får... Nej, det spelar ingen större roll. Grillad. Grillad? Ja, sån här butikköp grillad. Det är favoriten. Är det den ni äter ikväll? Nej, det var det. Visst blir man så besviken? Visst blir man så besviken när någon gör liksom sabbar en kyckling genom att inte bara köpa en butiksgrillad? Ja, ja, absolut. Eller hur? Det är så onödigt. Ja, det är så jävla dumt. Alltså man vet ja. Att den är svingod där i rotisseriet. Ja. Där den liksom har hängt och kardat upp
hela butikspersonalens och besökarnas kroppsavdunstningar under timmar. Ta med sig allt gott, så att säga, i omgivningen. Skåpvarm. Hitta kycklingvingar är inte fel, eller? Nej, just det. Nej, jag tycker man ska ha hela. Alltså, om man tagit en kyckling i flykten, då får man faktiskt ta hela. Ja. Du, vad heter det? Hur kommer din kväll att sluta, tror du? Ja, sovandes. Mm. Alltså, jag tycker att ja, det var ett önsketänk. Vet du vad? Eftersom jag både är synsk och trevlig, så kan jag avslöja nu att det är blåljus med i bilden. Jag ser dig rafsa efter ett pass någonstans långt ner i en låda. Ja, nu när du beskriver och, sig gör det också. Ja, du, jag ser det också. Tydligt. Och jag märker tydligt, alltså jag hör ju själv att du ifrågasätter så här. Har det gått ur blodet? Det är en fråga som dyker upp hela tiden. Hela som tiden. Ett malande, ja. Ja, exakt. Vi håller tummarna. Ja, vi håller tummarna. Men du, stort grepp, vill du veta vad du har vunnit? Absolut. Jörgen, du kan väl ta upp den där, det ligger en rosa grej där borta. Ja, titta. Ja, här har du har vunnit en. Alltså du har vunnit en, alltså det är en ölbong. Mm. Alltså en sån här stor tratt med slang, va? Det är en tredje upplevelse om du följer oss. Och en ventil. Som jag köpte någonstans här för mig i USA när jag och Mackan åkte kust till kust där. Vilken del ska in i? Du får berätta lite. Ja, alltså antingen sätter man bara tratten på huvudet. Men jag tycker att man ska stoppa in den här pipen i munnen. Ah, jaha, i munnen. Och så fyller den med. Jag ska vara i munnen. Ja, i munhålan. Ja, det beror på vad man är ute efter för typ av ride, så att vi ska säga. Inte visa, det här är inte längre vår. Så nej, så att det här. Och den är jävligt häftig där, för det står alltså party rock. Every day in... Every day I'm funneling, sorry for party rocking. Aha. Och sådana saker, va? Så det är en tuff, det är en bra present. En funnel, helt enkelt. Den är dubbelt så bra som förra veckans present. Plus att jag tänker också skicka med. Nu ska vi se, vad fan har jag den då? Ska jag prova den bara? Att den... Vänta, Rickard. Det är Rickards nu. Nu ska du få så du... Lite andlig spis också. Här får du alltså Strindbergs fröken Julie. Utan omslag. Nej, och den är skickad till mig från Gunilla, en kvinna i Sveg som tyckte att jag var helt värdelös när jag var med i slaget om Sverige för att jag inte visste vem som hade skrivit fröken Julie och att det är August Strindberg. Och kul, det finns en mellokoppling också, Gunilla Perssons bidrag i kväll och så här. Häftigt såklart. Så du får signerad kopia, alltså inte av August Strindberg har inte signerat den utan Gunilla och jag har signerat den och så får du en bång. Jo, tackar så hjärtligt. Är det bakom hämtaren då? Jag vill inte ha någon fysisk kontakt. Jag skickar alltihopa i ett vadderat kuvert. Du får skicka in din adress. Vart i Sverige bodde du, sa du? Lidköping. Det var ju Lish. Därifrån Tony skrev. Lish. Nej, han skrev ifrån, vad fan heter det? Frista, vad heter det? Frista skrev han ifrån. Det är nära släkt med Lichtenstein. Hur det är som helst, jag tror vi hittar dit. Eller på Snord, Rickard. Två grabbar. Jag kommer lägga på nu, Rickard. Rickard. Jättegott. Lycka till. Du med för min på vad som. Jag vet inte. Vadå? Nej, jag vet inte. Jag tyckte Rickard verkar frånvarande. Jag skulle vilja att någon som är i närheten av Rickard ber honom göra ett sånt där klassiskt blåstest. Eller? Ja, men en stroke. Jaha, okej. Peta dig själv på olika kroppar. Ja, precis. Stoppa in ett finger där och där. Den här, alltså hur kan man inte bli glad för den här? Och du vet, jag prislappen är ju borta och allting. Jag trodde inte jag skulle få med den hem. Nej, det förstår jag det. Eftersom vi hade sån jävla övervikt i packningen. Ja. Så det har ju TV6 betalt för. Extra pengar, inte ja, från licensen då, utan det där är den här är inköpt alltså på, vad fan heter det då? Walmart tror jag. Affär där. Vill ni också sponsra oss istället för att sponsra sexan då? Då går det bra att dra ett litet swish på 0722 12 65 62. Det kan vara stort, det kan vara litet. Ja. Alltså det där väljer man ju själv. Nu sjunger någon på en övbast. Wow. Han har ju klippt sig nyligen. Nu är det repriser tror jag, för jag känner igen den här kameran. Ja, just det. Han har gradat, heter det så? När man går, backar av med trimmern. Fejdat. Ja, just det. Jag jobbar mycket med ljud. Nu är det spännande, Jörgen. Vad ska vi använda den här? Ska jag komma med kolasåsen? Det är Dennis, heter han va? Henrik tror jag. Henrik, Dennis liknande. Just det var ju avslöjat. Det är ju blåbärssoppa vi har haft i den där jävla kittelen hela kvällen. Alltså det är ju inga... Men ska vi hälla upp något annat i glasen? Har vi rena glas? Rena? Jag vet inte. Vi jobbar inte så mycket disk, va? Ska vi ta de här? Ja, men det kan vi om du vill. Ja, om vi vill ha det klint. Ja. Det är ju så här att om man inte dricker hot shot, ja, då kan man ju mycket väl dricka en...
Vad fan hette den? Moranissa? Är det också med Galliano? Yes! Ja, det jag har. Det är bordstrickat. Det blev ju inget amaretto. Likör 43, men alltså du är så fruktansvärt blyg. Det är min, Erik. Titta. Titta vad glad han blir. Ja, nu blev jag glad. Ja, titta. Okej, okay. Har du tändaren beredd då? Så kommer jag. Blanda på där hemma också gärna. Och det gör ni ju vad ni vill, om det är kaffe i den eller blåbärssoppa. Det är ju precis som Erik hintade om, säsong onekligen för det här. Vi har ju alltså vinter i Sverige sedan 7-8 månader tillbaka. Och det är häftigt att få fira in. Nu är han inne på snövits nivåer här. Ja, och sen är det ju dags för Vasan här nu snart. Ja, vad kul. Där är ju ofta folk stannar till. Den sprängs inte den här tändaren. Det känns som att man häller brinnande plasma och blåbärssoppa på en sån här. Det skulle jag inte rekommendera att göra det här med. Det är kanske en sked, en gaffel, ett lillfinger. Ett gammalt orv, ett ok. En lastkaj. Ja, en spiselhäll. Men vem är det? Är det kanske Carolina Gynning? Oj. Ja, precis när du frågar försvann hon. Det ser ut som Gynning, va? Det kan ni rapportera där hemma. Vill du ha mycket grädde? Han är en sån som hojtar till när man fyller på. Hojtarolja. Ja, det är i botten där. Vad heter det? Likör 43 kör ju många med. Det här är alltså blåbärsnisse eller moranisse, blåbärsputte och allt möjligt. Janne Schaffers svåger kallas den i många kretsar också. Istället för att hålla på med kaffe. För kaffe är krångligt. Ja. Då ska jag bryggan fram som man har stuvat. Ja, och det är dyrt. Ja, gud. Och perfekt, nu är det Björn Gustafsson. Ja, då kan vi så här. Då säger vi så. Jävlar vad varmt det var. Oj, jag klipper in fyran här ett tag. Alltså jag sa att jag ville ha hett kaffe. Men nu tog du allt i lite grann tycker jag. Alltså, blåbärssoppan var... Man brukar säga det, vill man inte ha strupcancer ska man inte ha liksom, dricka brinnande material. Jag måste försöka... Det var jävligt onödigt, men den är avstängd nu va? Mm. Så att vi kan ju ta en till som smakar något nästa gång. Ja, precis. Mm. För det är det som är grejen, om något blir riktigt, riktigt kallt. Till exempel om man slickar på lyktstolpen, då smakar det bara blod. Då smakar det hostmedicin, kul. Men om man slickar liksom på solen, det har ju många sagt, Christer Fuglesang och dem, i så här, fylleringningar, alltså så här inspelade. Ja. Det smakar ingenting, för det är för varmt. Det är så trist när Fuglesang börjar mala. Alltså man får inte stoppa han bara kör på och i varv på varv. Han nästan mortlar igenom sitt budskap. Om man slickar på solen. Ja. Om igen. Nej, sluta med det. Mm. Men ganska bra blåbärssoppa att blanda drink på ändå. Ja. Den var inte så, jag tänkte att den skulle vara som en krispig skorpa bara i botten. Men gillar du krispiga skorpor? Ja, generellt alltså, har du köpt hem skorpor och de saknar krisp, då är jag beredd att söka upp den här Ica-handlaren och ta ett snack om hans totalinkomst, så att säga. Åtfullt uttalar mig bara, man har kanske Mr. Kollat honom, doxat skiten ur den Ica-handlaren. Just det. Man kan sprida hans hemadress för vinden. Aska. Ja, kan man också göra det. Folk dör ju på löpande band hela tiden. Vad gör man av dem, Erik? Ja, men jag tror jag funderar på att engagera mig i lokalpolitiken. Vad sa du? Ge mig in. Ja, jag funderar på det. Ja. Och har märkt du redan där? Nej. Mentalt. Men jag funderar på att starta ett parti som skulle ha ordet skumkrona i titeln. Ja, det tror jag lockar. Det vet man ju själv när man ser en eller hör talas om det. Ja, eller du vet sen när du åker förbi en bil med på försommaren ikväll. Mm. Man går i sina mysbyxor här och så hör man en bil åker förbi. Och så hör man någon ha ett livligt samtal i en kupé. Så hör man bara, skumkronan. Så blir man så jävla glad. Det blir det ens favoritbilmodell. Ja, exakt. Och Datsun. Ja, man köper på sig, försöker sig naturligtvis. Ja. På tal om att göra av med alldeles för mycket pengar. 0722 12 65 62. Ja, det är en ramse som står och går där hemma i soffan när jag lärt barnen nu som hoppar runt på olika icke hoppbara leksaker. Alltså de där som ändå ger ifrån sig en viss springighet. Får jag bara testa en grej nu? Jag tänkte så här att den här interaktionen med er tittare är det underbaraste. Mm. Och här är någon som har svarat, inte med ett svar på tävlingen, utan en fråga. Ja, vad kul. Men det är ju fel.
Jo, men det, nej, men det är smart. På vilket sätt? Du fick ju inte det din uppmärksamhet 100% nu då? Jo, men det är ju... Det är, hade hon frågat så här... Kan det vara bly som kokar i kastrullen? Ja. Även om det hade varit bly så är det ju fel. Ja. För att det är ju inte så här, det är bly. Nej, utan det Erik är inte på spektrat. Men han är heller inte så jävla långt bort från spektrat. Nej, det är dubbelt fel. Vi provar och ringer och hör hur man tänker. Mm. Försöker få en känsla för hur man tänker. Kommer man... jag få säga något också nu i det här samtalet? Eller? Det kommer jag. Ja. Maxa nu volymen, för jag tror alla vill höra hela klassen. Hallå? Ni sitter hemma och antecknar. Hej, hallå? Du har svarat med en fråga. Ja. Hur tänkte du då? Hur tänkte du då? Stolt. Vad var det för fråga? Du har frågat, är det punch? Ja. Ja, hur kan man svara med en fråga? Ja, det kan man väl. Ja, alltså jag, vad heter du? Förlåt. Linnea, jag håller med dig. Alltså det är du och jag mot Erik här. Och mot världen kanske, eventuellt. Ja, men tack Jörgen. Ja. Men, vad innebär Jörgens stöd för dig, skulle du säga? Ja, allt. Ja. Vart sitter du nu, eller halvhukar? Jag halvhukar i soffan i Luleå. Okej. Vad sa du, Linnea? Varför det? Varför halvhukar i soffan? Varför gör du det? Är det, ja, du behöver inte berätta. Det ligger live och jag fattar. Det kan vara att det blev privat. Om man hukar i soffan, då ska man få behålla det för sig själv, tycker jag. Okej, hur är stämningen? Ja, det är toppen här. Ja, det bästa är ju att ni har börjat sända med. Ja. Det är ju det bästa som finns. Ja, men äntligen sanningssägare. Ja, vi ringer folk på måfå. Det är få som säger sanningen. Det ska du veta. Men stör vi nu i Björn Isakssons nummer? Jag vill säga att ni stör lite grann ändå. Oj. Det är någon kar i bakgrunden. Den hukande skulden, ja, så att säga. Det är min man och också Diala Skaris fan. Behöver vi frita dig? Du behöver inte säga ja eller nej. Nej, säg ingenting. Nej, säg ingenting. Utan bara nicka om du liksom är i fara. Det gick inte bra. Det finns en som vet det. Och det är ju naturligtvis din förövare. Fantastiskt kul att just ni två tillbringar den här kvällen tillsammans, eller? Ja, men det är självklart. Är det fler där också? Nej, det är bara vi och katterna. Ja, just det. Dröm. Jag blir avundsjuk, ja. Men brukar ni tillbringa, är det mycket, många 200 dagar om året på resande fot? Från jobbet. Det är väl ett par mil om året. Mm, exakt. Och svänger ni in på väg. Mycket hemarbete. Vägkrogar och liknande. Och, alltså blir det mycket skräpmat oss emellan? Är det därför du hukar i soffan nu? Det kan vara så. Ja. Jo, men det är inget konstigt. Nej. Det är jag verkligen dementerar eller vidimerar det. Jag tror hela samtalet handlar om att normalisera saker. Hårt saltad mat om vad den gör med en. Ja. Har ni provat de här danska svinesvärd? Fläsksvärd. Har ni fläsksvärd till hands? Inte idag. Nej. Men det gör man bara en gång. Ja, men det är jättebra. Tisdagsmaten. Ja, men exakt. Det är ju sån där bulk och lite prepping food. Man skippar middagen och så. Det är en gammal. Ja. Ett fläsksvärd bakom varje öra och sen bara gränslar man Ockelbo eller Skido Olympiken och försvinner ut i fjällvegetationen. Ja. Hör ni ta hand om er? Ja. Och fortsätt fråga i mail, tycker jag. Ja, fortsätt. Ställa frågan, nu får man inget svar. Nej, precis. Och det fick du inte nu heller. Så jag menar, det är ju ingen skada själv. Nej, ingen skada. Fortsätt. Ni ser ju swish-numret i bild hela tiden. Och jag har ju tagit en sån här... UC på er nu, så att det finns 312 kronor kvar på kontot. Och det ska räcka. Ja, vi hörs. Det ska in. Den ska in. Hej, hej. Ni hör ju själva. Det finns ju ingen ursäkt för att man hukar i soffan där hemma. Nej. Man kan ju ändå swisha hej vilt och valfritt belopp och allting. Ja. Till 0722 1265 62. Vi har en programpunkt som står mellan obefläckad, och... litet skjul. Just det. Och niger sött borta i skogsgläntan, så att säga, som Ernst skulle ha sagt.
hukar nästan ju. Ja, alltså vid... men inte i någon soffsits då. Utan, nej, utan i fjällbjörkens... fria sikt, så att säga, ja, man har. Precis, alltså där slottermaskinen precis har stannat. Gått fast. Man har krokat av. För, sista gången, frågetecken, kanske, om inte en småbrukare från tätt befolkad plats tar vid. Men... det är väl det skönaste med jordbruksmaskiner när man väl kör ner dem i ett kärr. Att sen där kan de stå. Så att, alltså, sen är man fri på något sätt ju. Och kraftöverföringen och alltihopa. Där kanske ett blåställ hängeroch fladdrar i vinden. Inte in och peta där i den där. Nej, den är ju skyddad ofta med en gul plast. Ja. Mokajinka. Och det är fegisstruten som jag kallar den. Kör. Mm. Ja. Men den programpunkten vi har faktiskt kvar. Det är ju blanda den här drinken som vi snackar ganska mycket om. Den här, den som swishar 1000 kronor. Ja, ja. Eller mer drinkar. Som ska löpas efter årets svenska hjältar. Hjälte får jag säga. Nu övergår vi alltså den här sändningen. Fredrik Eriksson heter han. Ja, från att ha varit ett klassiskt uppsnack inför Mellon. Mm. Som vem som helst hade kunnat ha sänt. Femman eller SVT eller någonting. Ja, som pratar varit... över hela Mellon. Så har det varit här nu. Mm. Nu övergår vi rakt in i svenska hjältar-galan. Ja, lite grann. Så och då hade det varit perfekt med ett namn, hade du det? Jag sa ju det. Fredrik Eriksson. Fredrik Eriksson. Nu ska vi blanda en sån jäsing. Som alltså mässade friskt till kompisar och försökte få med dem. Men ändå blev själv med att swisha allra mest förra veckan. Just det, numret. Vinnaren. Säg inte hur mycket det var. Nej. Du kan gissa det här med... Stor vinnaren Fredrik. Ska vi blanda en sån drink då? Jag kommer att mygga av mig själv. Jaha. På obestämd framtid. Det är ju en oönskad händelse. Försvinna. Ja. Jag myggar en sån här fläsksvål. Häftigt. Och förhöra så att säga, hur den utvecklas i ett normalfuktigt uterum. Får vi höra hur den låter? Krispig. Ja. Danskarna kanske. Många tryck på skärminspelaren där hemma. Och för att få med. Och det räknar jag med om ursäkten. Den räknar ner från 3, 2, 1 och så vidare. Men det går ju backe i den här live-feeden. Det är ju så på Erik Ekstrands YouTube-kanal. Att den är, frågan, Jörgen. När man går in på den så verkar den ju helt tom. Ja, men då klickar man där uppe på live. Och då hittar man hela raddan alltså av olika sändningar som vi har gjort under med paraply. Vad sa du? Ska jag ställa frågor? Jag började med cognac! Ja, han hade cognac i botten. Det här är alltså Henrik Jansson, Johans, Fredrik Eriksson såklart. Det vet ju du själv så du behöver inte ha så mycket info om. Cognac i botten, var det Hennessy du gick på där? Alltså, var det det? Ja. Petters favorit. Och sen har vi en Diplomatico exklusiva. Det är rom eller? Ja. Sen har vi rysk vodka. Det är ju opolitiskt. Men den här köpte jag pre-wartime. Lite av en Long Island Ice Tea får jag känslan av. Lite av en gylfsprängare. Jaså? På vilket sätt? Fan, det här kommer inte passa med Hennessy. Men det är tequila du hade? Tequila kan jag säga generellt där hemma. Blanda inte det med något, utan bara häll upp det i naveln och sen sväng upp så att det är under kroppen. Jag baklänge skulle vitta och blunda. Den helt vanliga, alltså så som tequila var tänkt och vilket... som gudarna. Nu har du lite apelsinfröjd på toppen, säger jag. Kommer det här shakas, röras, skrämmas, göras bort på något sätt? Eller? Nej. Oj, nu har du en hemlig flaska. Det här, är det vitan? Äggvitan? Eller? Nej, det här är sockerlag. Sockerlag har han. Han har stått och kokt här. Det är ju inte bara blåbärshoppen som har gått i kittelen under den här dagen. Utan Erik är ju en van spiskonnässör. Kummin. Och kumminvän på många sätt. Har du kumminlikör? Eller? Nej, jag kan inte blanda i margarita mix med Hennessy. Vad fint. Alltså, vad... Blir det gott? Det är som att du står och liksom utövar klasshat. Självklart kan du blanda det. Alltså det vet ju ni där hemma. Har man någonting i en flaska så har den ju bett om att bli hophälld med annat. Så annars har de inte hällt upp det i en ensam butelj. Så jävla konstigt. Vad har du på toppen? Lite klubbsoda? Grip! Det var ju grappa på toppen, ja. Riktigt sån, som jag växte upp med, alltså ett sån tegelvilla i Sjönhem bland Nevan. Det luktar ju, det ska jag säga, det här luktar betydligt mer än vad blåbärshoppen gjorde. Han skrattar på ganska obehagligt sätt, Erik, när han kommer sittandes här. Kommer sittandes? Det är fan det finaste jag hör. Ja. När man är rullstolsburen. Han kom sittandes. Okej.
Då ska vi dricka den här Fredrik Ljungberg, eller vad fan han hette. Fredrik, låt mig kolla upp det när vi skålar bara. Varför helsike är det ett svart skikt på toppen? Vad kul att du swishade så mycket förra veckan, Fredrik Eriksson. Det här är till din ära alltså. Det är Fredrik Eriksson. Livsfarlig. Ja. Men... efterlängtad. Och game changer. Verkligen. Du, den var oväntat god för det här. Ja, fan vad god. Fredrik, vad du håller på. Ja, det där var inte så dumt. Men den hade en ganska fad botten. Alltså, nu efteråt, ja, men vad tror du Fredrik har? Ja. Nu efteråt tog han ju satan. Nej, Fredrik tittar på kontot. Det är liksom den känslan det man får. Den, nersvalt och klart. Så det är jobbigt. Det är alltså en hyllningsdrink till den som swishade mest förra veckan. Det är Fredrik. Men ni fantiserar gärna det. Varför blir den brun? Den är shadar sig lite, ja. På ett kul sätt. Vad kan det vara? Det var kul att du inte rörde den alls, utan den hade ju mått bra, Fredrik, om du tänker göra det själv som drink ikväll. Toppa med lite lime, alltså något som biter av lite. Något ja, lite fan, god ju. Ja. Det räckt med lite is hade det varit som bordsdricka. Ja, det här är ju alltså rumsvarm. Ni får ju tänka att vi sitter och tänker oss in i hur det vore om vi hade kylelement på närvarande och sånt. Sen tror jag att det kan bli en sån där moranisse till fram vad det lider, va? Men Galeanon... är det kvar på sändningen egentligen? Är det... ja, det är stunder. Det är stunder kvar, ja. Vi ska väl inte sitta och önska oss slutet, alltså vårdhems önska oss, drömma oss bort till stunder på vårdhemmet. Nu tar jag en fläsksvål. Det ska du verkligen. Var det den som var uppmickad? Ja. Vi har så hört ljudet av den på. Men den har dunsat. Ska vi lyssna hur det låter när man tog en sån här? Oh, fy fan. Nu var ni med på skärminspelaren. Det smakar verkligen ljummen gris. Men också av, när man har stekt för hårt. Ja, men det smakar så här, som någons byxa som har suttit för länge. Sitt muskel. Nej, men alltså ni har ju säkert bättre snacks. Och, ja, men snack. Kan ni inte göra det då? Tävlingen är över för ikväll. Mm. Tack så hemskt mycket alla ni som har mejlat in. Ja, har ni tips på vem som skulle kunna vara en bra pepparotskock framöver? Ja, eller någon som skulle kunna vara en bra vinnare. Snacka med dem då i så fall och säg, fan var med nästa gång istället för att sitta hemma och göm dig och låtsas som att du känner till projektet med. Ja, exakt. Vi kommer ju behöva folk. Det förstår ni själva. Ja. Men jättekul att ni var med och tävla. Jag tänkte så här, vad fan var det jag tänkte på alldeles nyss? Jag vet inte, det måste ha varit något genialt. För jo. Man bort sig då. Jag tycker att det är väldigt kul att vi har att prata med folk. Det är ju roligast. Mm. Folk och dig. Ja. Och då tänker jag att ni skulle kunna mejla in på pubstudion@gmail.com. Fortsätta med det. Och berätta lite om vad ni har för situation. Skicka gärna in en bild. Vad har ni för skitsits? Mm. När ni sitter just nu. Situation... mottalas liksom, alltså det kan ju vara... Är det någon som är i garaget kanske och liksom försöker skruva undan en stulen PV? Just det. Ja, men skicka in en bild då så kan vi skratta åt det tillsammans. För det är väldigt lätt när man, som gärningsman, blir man ju väldigt ensam. Ja, man blir så jävla utsatt. Ja, exakt. Och det är väldigt få som liksom slutar upp och skyddar. Stå brödna mork och filma på avstånd och smyger runt i någon sab. Och provkryper ett sådär hål ovanför ett vedskjul. Nej. Utan hör av er då, skicka in en bild till oss istället. Vi tar emot det lite vänligare. Ja, för här finns det liksom en landningsplats. Finns det någon? Och det är ingen landningsplats permanent, men det är sedan bara för att samla sig lite. Ja, lite liten oljeplattform. Respit. Ja, få lite respit. Ja. Det var väl förr när man blev utskickad på de här lunghemmen. Vad heter man satt under filt och andres. Ja, men tänk den känslan. Alltså, det är riktigt... 6-7 år satt folk där. Ja, och titta på och tallar. Vipeholm och kolan och hela den här biten. Så en liten paus från vardagen, som brukar säga. Eventuellt få en virknål uppstucken i veka livet. Ja, och så avdragen från talob så att det blir tyst någon jävla gång. Dela av där lite grann. Det är lite som våran antennkabel. Men jag skulle gärna gå in med virknål i våran TV-apparat just nu. Du har splitbox på den jäveln. Jag har någon typ av vänster hjärnhalva som spökar. Nu får vi in kubansk TV här parallellt. Men det är någon sorts barndomsting. Nej fan, det var rom i den här också va? Eller vad hade du? Ja, det är rom i den. Ja, det var därför jag fick så. Jag har väldigt mycket ut och reser mentalt. Det är lite så här Jan Emanuel-känsla på hela upplevelsen. Ja, verkligen.
Jag tycker... Istället för att klippa runt som bildproducent som Erik också jobbar som här på med, så tar han alltså bilder, stillbilder på saker han... Så ser vår tv ut just nu. Ja, nu är den helt lila kan jag säga, men ja, det var ju en minnen som han lagrar och vill ha kvar hemma sen. Ja, just i det här där snacket vi körde om att vara en gärningsman och känna sig väldigt ensam, så tycker jag någonstans att Sverige borde ha en myndighet där, som kunde liksom, som hette så här, Tufri. Mm. Där man kunde glida in och bara sätta sig ner, få en slät kopp stark sprit, huka in i en finsk hörnsoffa och liksom bara samla sig lite grann och sen på till en bara. Ja, ja. Att man blev lite uppmuntrad. Ja, för jag tror att det är det de här unga sökande människorna behöver. Just när det blir den här hårda jargongen och det är stulna moppar och Gucci-kepsar. Ja. Då kan det vara skönt att få en påse jordnötsringar och en stark båga. Ja. Och liksom bara... Där kanske varmbågan har sin plats. Kolla på typ 3-4 avsnitt av Alf. Ja, på något 90-tals-tv, något lite varmt att dricka. Ja. Gärna en äldre kvinna som säger... Så jävla farligt är det inte. Nej. Alltså det här med gärningsman, det är så jävla belastat. Ja, precis. Mm. Och det var väl egentligen allt jag hade att säga. Det som en smal spång att gå på. Nej, det tror jag väl inte. Nej, har Kristin Meltzer klätt ut sig till Gunilla Persson nu? Oj, det här gjorde hon när jag jobbade med henne på Partaj. Alltså ett tv-program som vann 3 kristaller för årets huvud. Grattis. Vad gjorde du där? Skrev du manus dit eller? Jag var ju skådespelare. Ja, du var... Jag gjorde Stefan Löfven, jag gjorde Leif GW Persson. Jag gjorde du gjorde aldrig Anders Löfven. Vem är han nu igen? Anders Löfven är väl en kock på Fyran från början, tror jag, va? Är du pepparotskock, Anders Löfven, så hör av dig, för att jag är jävligt sugen. Ja, om någon känner och/eller är släkt med Anders Löfven, så hör av dig till honom. Verkligen, det är kul. Det är ju ett pris i sig, maila inte in. Så att säga. Nej, behöver inte höra av dig. Vad heter det nu? Vi har ju svag eller ingen signal just nu på vår tv. Hur är det hemma hos dig? Maila gärna in och berätta vad du har för mottagning på tv. Nu har jag fått massa bilder med folk som har skickat in ögonblickssituationer. Ja, det går jag. Det är någon som sitter ner. Nej, han sitter alltså. Ja, någon som sitter där. Vadå, på kontor eller? Alltså, det var men utveckla nu. Man kan sitta i någon sorts stolgång. Stolgång? Ja, går du ut och kissar nu? Nej, jag ska en bygga. Vad sa du? Nu blev jag själv här då. Ja, men vad kul! Har du gjort brygg till mig? Nu har jag fått en film här också. Nej. Det är någon som har... jäsingen du! Ska vi göra så som man gjorde förr på utbildningsradion? Att vi först hör ljudet och sen ser vi filmen. Det är väldigt stark. Jag ska bara kolla så att det inte är liksom totalt... Explicit. Ja, men vilken vy alltså. Någon som röker. Ja, vad mysigt. Kul för oss också att höra att ni verkar ha bra ljud. Men just det där lysrörsljuset är jag så jäkla avundsjuk på. Det där eftersträvar ju du. Om jag ska vara helt seriös så är det så här. Här inne i pubstudion är det ju jag som har skapat hela miljön. Och den är ju ultimat mysig tycker jag. Ja. Okej, okay. Ja, jag tycker att den är supermysig. Man måste få tänka också. Ja, men den är ju alltså, det är som ett par gamla goa kalsonger för mig. Men ingång nu. Ja, man har varit med. Jag har ju strävat efter en dansk känsla här inne. Ja, det är dansk stämning. Ja, och då i alla fall så kom jag på att när man har suttit ett tag här, du och jag, ett par timmar, eller jag och någon granne, eller jag och någon kompis, då kan man bli jävligt sugen på det där garaget med lysrör. Liksom uppiggningen. För det här är ju som en fuktig påse av brännjack som man drar över huvudet lite grann i den här studion. Men är det någonting också i de där miljöerna att det finns en travers. En vad heter det? En oljegrop? Alltså. Ja, någon typ av fallucka. En smörjgrop. Ja. Att gå vilse över ett cementgolv. Just det. Och, var det inte Marcus Birro som skrev en sån? Jag tror det. Att gå vilse i en smörjgrop. Ja, men att stranda i en lubrification. Det var något sånt. Ja. Han är away with words. Alltså, det är den andra poeten vi nämner ikväll. Bruno K. var den första. Ja. Nu Marcus Birro. Jag tror att vi är på väg in i kobra. Vi har studsat via Strindberg också. Just det.
Nej, var han poet egentligen? Nej, men ja, kultur. Men det är ett jävla tjafs där ute i sofforna. Ja. Folk sitter så, fan, maila upp Strindberg igen en gång till. Så. Maila om essäerna in om ni tycker att Strindberg var poet eller vad han var för någonting. En dagligvaruhandlare och framför allt berättare. Jeansbyxivrare. Ja, ett jävla snackigt hål. Snackpåse. Då gick i olika... Och om Strindberg hade levt idag... Mm. Då hade han ju varit väldigt gammal. Inget hårt nu. Nej, då hade han ju varit så jävla gammal. Jävla så. Ja, men han hade ju också varit liksom... Duktig. Han hade ju varit med i Cyklopernas land. Tror du det? Ja, det som tror jag. Som den där lite roliga, gamla killen som ändå gjorde något. Så här. Som alla gästerna menar du? Ja, som man vill liksom sitta och tjabba med. Och sen har man egentligen ingenting att säga till honom. Nej, men jag tror han hade varit med. Men det jag hade önskat att Cyklopernas land gjorde med Strindberg. Det är att låta dem grilla en flintastek. Ja. För jag tror att det är där vi vill se honom. Nu är du verkligen inne på någonting. Ja. Alltså det här med... Ja, jag är väl inne på att Strindberg skulle få grilla en flintastek i Cyklopernas land. Det är inte det. Det var det jag ville peka ut där. Jag tror att många sitter och missar det jag säger. Ja. För att det är så... Meningarna ibland får ju mig att gå vilse i olika dryckeskärl här. Mm. Alltså... Har du dykt upp din Fredrik Eriksson? Nej, jävligt. Blanda gärna den här där hemma, Erik. Vad var receptet? Jo, igen? Man börjar med lite Hennessy. Sen går man loss med... Vad fan var det? Tvåan där då? Jo, Diplomatico. Sen Stolichnaya. Sen lite Cointreau. Och sen så ska man ha lite sån här Margarita Mix. Ja. Och sen lite sockerlag. Just det. Och det var väl all? Nej, och sen lite... Det var någon läsk på toppen. Ja, du hade lite grappa i den också. Ja, jajamän. Grape tonic. Som nyper av. Jag ska inte vara sån. Jag går inte in och förfinar liksom en biff bea. Nej. Men ändå vill jag ha lite lime på toppen. Och det är ju inte att förstöra anrättningen. Jo, och det tycker du aldrig att göra. Och snacka bort. Så det har du aldrig att göra. Gör det. Men det är fältmässiga förhållanden vi rör oss i här nu. Jag skulle gärna fått en serverad till exempel en jeansficka. Men sådär fram på sådana här hängselbyxjeans. Sån ficka här. Ja. Det jag tyckte var jättehäftigt. Häftigt. Du vet, bucket jag list. Hade nog vilka, mer. Jag vet att du har bucket list. Ja. Jag vet, jag har sett hela din bucket list och jag du skickar det till mig nästan varje dag. Ja, ångrar det nu. Att jag gör det varje dag. Ja, och där vet jag att det finns en sån. Att dricka en muggig, snabbt ihophastad drink ur en sån här jeansficka här fram på. Ja, som det finns en underöppning. Det står ju ändå inom parentes. Alltså jag vill ju inte dricka den uppifrån. Så att du får en så att säga kroppavändning. Nej, utan, du vill ha en... Jag vill amma en hängselbyx. En jeansficka. Det kan inte vara ovanligt att nej. Det finns med på nej, att amma en jeansficka. Jag får in hela tiden här. Det kommer på mejl. Ja. Det är pubstudion@gmail.com där alltså, vi får fråga filmer och erkänna. Nu har vi fått en fråga från Erik Larsson. Vem vill man se i Strindbergs lag på Fångarna på fortet? Ja, det är väl tre pers va? I Fångarna på fortet laget. Det är väl du som har varit med dig. Jag har ingen... Jo, men det har varit olika år. Mm-hmm. Ibland är de bara två. Men då kan vi väl... Strindberg? Ja, det är väl bra. Alltså, att det är där vi är med. Ja, annars är vi så jävla... tunn vi kan koppling. Inte vara till minne av Strindberg. Nej. Man vill ha Strindberg i laget på rapporten. Ja. Fan, jag skulle vilja ha en diskuskastaren. Alltså han är Magnus Samuelsson. Stora som bara håller på som en hårs. Nej. Han vill jag ha i alla fall. Han som är lite så här enormt stor. Alltså, guldpristagare. Ja, bland andra. Alltså många tar ju guld i diskus. Han vill jag ha. Vad fan heter han då? Usterius höll jag på att säga. Men han heter något annat. Kolla chatten för fan. Det här vet ju ni. Alltså, det är ju Okej, jag vill ha han i alla fall. Man kan inte veta. Nej, jag vill ha han. Ja. Och så får du välja. För jag tänker, Strindberg är ju ganska tunn. Ja. Neurotisk. Och så har vi en sån här riktig muskeljävel. En teknisk jävel, ja. Och så får du välja en sista. Jag tänker att Strindberg snackar ju bort Fader Fora och står liksom rundsnackar och får det liksom att låta rätt. Daniel Ståhl, exakt. Ja. Ganska lik Samuelsson ändå. Daniel Ståhl. Ja. Jävla bra namn när man är stark och hetat ett metalliskt. Du var med och har en riktigt lurig jävel alltså. Han minnesmästaren, vad heter han? Jonas, eller vad heter han? Ja, jag har ju fan bott med han en vecka. Nej. Jo. Berätta. Det här vill vi höra. Jag tror hela det var på TV-programmet. Vad heter det? Parneviks.
Ja, då var ni Jonas, där samtidigt. Jonas, vad fan är han heter? Fruktansvärt trevlig. Helt otroligt trevlig människa. Ja. Superduper trevlig. Ja. Men vad fan är han heter? Men vad kommer männet? Jag tror vi alla är... Det är väl perfekt. Strindberg. Ja. Diskuskastan. Von Essen heter han. Och Jonas von Essen. Ja. Har vi inte ett vinnarlag där? Men det ska nog vara en tjej med, tror jag. Ja, just det. Det är det här enorma... Gunilla Persson då? Nej, nej, hon har varit där med det så många gånger. Jag skulle vilja ha... Just det. Kanske att man kör en 380 volt stöt genom farmer Kristina och får loss henne igen. Ja, en reboot. Reboot. Så en omstartad Kristina. Ja. Ja, uppstartad. Ja. You start me up, så att säga. Så kan ju vara någonting. Ja, jag kan tänka mig att om vi får loss maskinen så startar upp honom varje jävla konsert. Vad heter han? Ja, Strindberg, ja. Nej. You start me up. Ja, du menar Jagger själv. Ja. Ja. Den stora jävla kabel... Jag blandar alltid ihop dem. Ja, visst gör man det. Ja. Visst gör man det. Ja. De är samma kroppsform. Och det är oftast på lördag. Utmärglade. Ja. Pratar om sin konst hela tiden. Svårfångade, många olika adresser. Har citat nedskrivna längs hela jävla Drottninggatan. Ja, tunna jeans. Ja. Nej, det är för mycket. Så är det samma person egentligen? Maila in! pubstudion@gmail.com. Ja, så får vi reda på om det är samma person. Har du sett dem samtidigt i ditt rum, då kan du döda. Och har du en bild på Strindberg och Mikael? Så är det i ditt rum. För då kan det vara en helt vanlig psykos. Som är ganska vanlig. Vad jag har förstått är nästan det vanligaste som händer ute i Sverige idag. Att man får psykos? Ja. Så är Mikael. Men så är det något vanligare än att folk får psykos. Nej, psykos är, det är vardagsmat. Det är väl liksom det vanligaste. Ja. Och sen är det här, sitta på huk i soffan. Alltså att... Jag har fått en fråga i mejlen. Det här blir ju jättekonstigt avsnitt. Här. Kul, jag kanske ska kommentera det. Kom kan... förra veckan. Berätta också att tvn är helt död. Ja, alltså, våran tv finns inte längre. Vi är bortkopplade så att säga. Så vi ser inte mellan det. Men förra veckan kom hade vi en kock. Veckan innan hade vi en kock som lagade mat. Nu, och vi hade kamera utomhus. Det var taskigt mot förra veckans kock. Ja, Lasse julafton lagade ändå langos. Ja. Men vi hade Olle och sådär. Så, och nu har vi inte ens en kamera utomhus. Vi är ingen kock, det är bara du och jag. Budgeten snärjs åt. Likt en sån här krympslang runt en kroppsdel. Ja, just det. Som man värmer med tändaren för att få den att sitta stenhårt. Och så eldar med, med sin blåbärskändare. Ja, så går det till. Men vad var det jag skulle säga? Jo, vi har fått en fråga. Och det här är kul. Att vi har en interaktion. Så här skulle jag vilja leva mitt liv. Sittandes vid ett pubbigt bord. Och ta upp sådana... Ha grädde längs insidan på glaset. Och ta upp sådana viktiga frågor. Och få frågeställningar hela tiden. Här är från Martin. Mm. Lyssna nu. För det här är en riktig järnvrickare. Okej, är du beredd nu då? Det är min lyssnare. Ja. Karaktären Matti spelades av en Tom. Och karaktären Tom spelades av en Matti. Slump, konspiration eller mitt emellan? Oj. I skilda världar alltså. Oj. Hej, alltså. Ibland blir man uppväckt. Ibland är livet verkligheten starkare än dikten. Mm. Det sa ju även Strindberg som jag nämnt tidigare. Ja, och Strindberg älskade ju virtual reality. Han var ju uppkopplad så att säga i ett kit. Han hade ju 24/7. Han älskade ju den här bowlingen i Nintendo Wii. Ja, exakt. Ja. Det känns som att här. Det känns som Strindberg här. Ja, det var ju liksom när man gjorde en staty av Strindberg. Då valde de emellan. Så ville man ha en. Ska han sitta nakenfis och bara hänga? Eller ska han... Den här liksom gjutjärnsarmen skulle ha den här Nintendo Wii. Men då sa man, säkerhetsmässigt kan vi inte klubba igenom det i Stockholms stad. Då måste vi ha en liksom grej. Ett snack. Ja. Det vill man inte sitta och prata igenom. Killsnack. Ja. Men häftigt och såklart att öppnas upp sådär mentalt. Ja, och då kan jag säga, på tal om det så har jag ju firat midsommar med han som spelar Matti i Skilda världar minst två gånger. Är inte det alltså sonen till Berenett? Nej. Är inte? Nej, det tror jag inte. Då
Då borde han väl heta Berenet. Vad fan, vem är Matti då? Antoinette. Peter Antoinette. Det var länge sedan man såg Peter Antoine, såklart. Det kanske finns naturliga skäl till det. Precis som var väldigt länge sedan jag såg Farmen Kristina. Och Strindberg. Ja, alltså vi pratade mycket om... Men hade om man fått den här bowling? Ja. Nintendo Wii-bowling. Då hade man haft känslan att han var allstädes närvarande. Ja, för att statyer har ju det problemet att de inte snärtar med armen. Men Nintendo Wii-kontroll i handen. Ja, de generellt inte uttrycka vad det var som var deras största intresse i livet. Jag tycker också att fler statyer borde vara såna här animatronics. Mm. Alltså att de borde rassla runt. Alltså att brons, gjuta i brons. Mm. För det är ju evigt. Ja, alltså det är ju ett yrke. Man kan ju söka till gjuta i bronslinjen på gymnasiet. Det... Ja, Teppas Fågelberg har ju gjutit mycket i brons. Ja, alltså det är på fri hand ju. Ja, alltså, men... I vattenbad. Bara. Vad är valet då? Ja, vad är vad i det? Alltså, vart slutar Teppas och var börjar bronsen? Skål heta bronsen. Det vet ju inte han. Och vem är vi då vi? Exakt. Men alltså, skönheten ligger ju i nära akutens öga. Ja, nu närvaro. Är det bara sista minuterna kvar av den här sändningen. Och jag har väl anmält närvaro på nära akuten för dagen, så att säga. Ja, jag hoppas att ni har ringt er fria och hört av er. Ja, man sitter och skickar in filmer på när man sitter och liksom halvsurfar i verkstaden. Så här, det tror jag det kommer bli en hel del frågeställningar från arbetsgivaren, såklart. Ja. Och där vi har inget med det att göra. Nej. Det enda vi har sagt är att allt ska in här. Ja. 0722. Ni får hemskt gärna skicka ett bidrag. Nu hade vi den här sändningen hade vi till exempel inte råd med att avlöna en kock. Ja, en pepparrotskock som jag efterlyser alltså till nästa. Men vadå, finns det något som heter pepparrotskock? Det är det sjukaste jag har hört. Alltså jag säger som Fredrik Lindström. Jag har ju sagt det flera gånger. Då finns det. Häftigt. Jävla häftigt. Jag klipper in kastrullen. Ja. Den har tystnat. Kanske är bäst. Jag hade hoppats på liksom en bildproducent som högg mig där istället för att jag ska spricka upp och bli liksom... Varför ska du alltid spricka upp? Visst gör det ont när Jörgnar spricker? Det här med Fredrik Eriksson. Ja, den är för stark. Den är för stark. Var lite försiktig där hemma. Ja. Det är väl... ja, blanda inte den med till exempel att hantera. Om ni ska koka ett kiss typ på måndag, gör det innan ni tar Fredrik. Ja. Innan ni tar Fredrik Eriksson. Ja, tappa av det innan. Och ja. Även i samband med dagishämtningar. Ja, exakt. Drakflygning, ja, precis, i tävlingssammanhang. Ja, privat. Nej, då flyger. Nej, flyg. Kör bara. Ja, men och drakflyg så. Jag tänkte sådana här... Alltså ultralätt, alltså att man har blivit boxerad bakom ett annat plan. Att man sitter i ett plan. Ja, helt vanlig sån... Glidflyg. Ja, som, det kan man, tror jag det går. Det tror jag, nej, du kör ju inget då. Nej. Du är liksom, det är ju inte ett fordon om det är en motor. Du styr 400 kilo knappt. Plast. Du styr ju knappt. No. Du sitter ju med ja. När 400 kilo plast gör sin grej. Som ett löv för vinden, så att säga. Ja. Rötum. Röv för vinnaren. Nu börjar jag märka ord. Vi får lägga ner den här sändningen. Ja. Vi ska... Mello slut. Ja, Mello borde vara slut. Skärmen har varit svart nu de sista 20 minuterna. Tack så jättemycket för att ni har varit med oss. Maila in gärna på pubstudion@gmail.com. Ja, maila in om ni vill så här bli uppringda och ha ett kul spex ni vill framföra. Ja, och om sändningen är slut. Ja, maila in om sändningen är slut. Ja. Och hör av er på Swishen. Det är väl enda sättet egentligen vi... liksom verkligen bryr oss. Förknippat med känslocentra. Ja, nerven så är det. Men de är fler. Alltså känslor har man ju nästan överallt. Jörgen, jag ska låta dig nu ja. Spela musiken och säga några välvalda ord. Så nu är kameran din. Ja. Jag går bort och kollar forat, skriver tre obehagliga ord. Mm. Och sen så hörs vi igen när vi hörs. Så får vi vittja Swishen och kolla om det finns ett intresse för att sända nästa vecka. Finns det ett intresse för att sända nästa vecka, då sänder vi nästa vecka. Alltid finns det inte ett intresse, då pausar vi. Det är så, vi är så glada och stolta faktiskt att ha er med i det här projektet som vi kallar med. Eller det är mest ni som kallar det för det faktiskt, om jag ska vara ärlig. Det är väldigt häftigt att bli lämnad på det här sättet av Erik. För att annars, ni vet. Alltså, han står och går. Han har så mycket att säga. Han har varit med om livet. Men det han inte vet, när jag blir lämnad själv, då kan ju i princip vad som helst bli sagt. Alltså.
avslöjanden, bakomliggande orsaker till det ena och det andra. Hela anledningen till att Strindberg kom upp ikväll. Alltså, jag vet mer än vad jag vill säga där. Men det jag egentligen vill ha sagt är att jag är otroligt tacksam för alla er som stöttar på Patreon. Alla er som swishar in under sändningarna, efter sändningarna. Ni var många som hörde av er via plånboken så att säga efter förra sändningen. Jag är väldigt stolt och tacksam och glad för. Ingen är glad än ni såklart. Det kan man inte ta. Vem är jag att sitta och ta ifrån er ren glädje? Det skulle jag aldrig göra. Men kan jag spä på den med någon typ av, ni vet, när man hittat kärl i skogen. Kan jag fylla på det här kärlet på något sätt? Vilka medel har jag tillgå i så fall? Man känner efter hela kroppen med. Jag tror vi klipper den nu. Erik, du ska skriva tre ord. Jaha, ska vi gå ut nu? Ja, du ska ha ettan. Jag tror att vi ska komma tillbaka. Så ska vi ha musiken. Och så ska vi ha Tack för kväll hörni. Ni är helt underbara. Men det är ju verkligen vi också brukar säga. Nu vakna. Ster under vakna. Tack så mycket!